tillbaka på den tiden då han höll hennes hand. Och på kinden faller tårar och saknaden är stor. Den vän hon har mistat nu, han kommer ej igen. Du gamle sjöman, du är borta, du har lämnat oss för gott. Du har vikt ditt liv åt haven där du färdats i alla år. Ja, vi ska tänka på dig sjöman varje sol. Jag hälsar fullmäktige välkommen till kvällens möte och vi börjar med namnuppropen. Back Eivor, Back Susanne, Berger Helena, Bergqvist Sture, Björskog Nils-Erik, Bock Marina, Boström Kaja, Dalin Christian, Edith Objörn, Eklöf Gudrun, borta, Eriksson Roger, Finne Per Erik, Forsblom Greger, Forsman Sundvik Anette, Holmqvist Nybacka Karin, Holmen Johanna, borta, Häggblom Karola, Hell Tarja, Tjekko Gui, Kjellman Leif, Kjellman Karl Johan, Lillqvist Ole, Lindfors Ralf, Mård Alf, Sandberg Henrik, Snellman Patrik, Snellman Sixten, Snellman Stefan, Stenmark Tore, Sundqvist Björn, borta, Tarvonen Camilla, borta, Wikström Bjarne, Värn Mattias, Östman Maivor, Östman Peter, och ersättare Backlund Christian, Björkell Ulrika, Julfors Storvald, Pettersson David, Björklund Ritva. Så har vi på bänken överfast Johanna. Kjell Markus. Och det betyder att vi är fulltaliga och vi är beslutförda. Och så går vi till följande paragraf. Det är då 24, det är protokolljusterare som då är föreslagna Sixten Snellman och Stefan Snellman. Godkännes. Och före vi går vidare, nu så ajournerar vi möte. Vi kommer att ha en liten ceremoni här.
Och efter ceremoni så kommer vi att ta en 25 minuters kaffepaus direkt på. Jag vill kalla upp de som ska bli belönade ikväll. Vi har tre stycken tjänstemanställda på kommunen. Vi börjar då med Hermansson Biström Karola och Charlotte Sonja Evelina Sandén och sen Helge Christian Dahlin. Varsågoda, kom fram i den här ordning som jag sa till först. Karola kommer här och så efter hand. Ja, ni har en diger lista som jag ska lite förklara åt övriga i fullmäktige och övriga närvarande vad ni har sysslat med, som ska bli få lite medaljer ikväll och bli ihågkommet av presidenten. Karola Hermansson Biström, du har varit anställd av Pedersöre kommun så gott som hela ditt yrkesverksamma liv. Du dimitterar som merkant från Ekenäs handelsläroverk 67. Inledde din yrkesbana som försäljare och kontorist på olika företag ett antal år. 74 så anställde du som kanslist på Tekniska verket i Pedersöre kommun, redan 74. En befattning som du fortsättningsvis innehar. Du har varit aktivt med och med målvidvetet jobbat för en smidigare och effektivare dokumentering av tekniska sektorns olika handlingar, protokoll och avtal. Sedan år 1993 har du fungerat som sekreterare i tekniska nämnden, ett arbete som hon har skött med stor noggrannhet. Karola har även varit medlem och sekreterare i kommunens arbetsljuskommission under 20 års tid. Utöver denna kommunala tjänst så har du varit engagerad i olika organisationer, föreningar, privata engagemang. Bland annat nämns utbildningen som turistguide och verksam vid Jakobstadstrappen 3 år. Medlem och sekreterare i församlingsverksamhetens styrelse 13 år. Deltagare i varvets vattenförening och fackföreningsarbete. Och fungerar som styrelseordförande i bostadsbolag. Under 80-talet har du varit mycket engagerad i humanitär verksamhet inom Polenhjälpen. Där har du bland annat fungerat som reseledare. Lärde dig med hjälp med polska, både i tal och i skrift, översatte brev, höll föreläsningar och hjälpte till med hjälpsändningar. Detta allmänna omdöme är att Karola sköter sina arbetsuppgifter och åligger det med stor yrkeskunskap och noggrannhet. Republikens president har den 6 december 2011 förlänat eder kanslist Karola Hermansson Biström Finlands vita ros ordens medalj av första klass. Charlotte Sandén. Du har varit i Pedersöre kommun sedan 1984 och arbetat med barn i hela ditt liv, yrkesverksamma liv. Charlotte tjänstgör som föreståndare för Dresinen, daghem, förskola i Bennes och har utvecklat daghemmet under 25 år och förestått enheten. Dresinen startade som en barnträdgård med halvdagsavdelning och idag är Dresinen ett daghem med 4 avdelningar för barn i åldern 3-5 år, förskolgrupp och eftermiddagsverksamhet för skolelever.
Charlotte, hon har utvecklat daghemmet med tema natur och miljö. Hon brinner för naturen, miljön, ekologiskt tänkande och friluftsliv. Hon har helhjärtat och med stort engagemang gett barnen möjlighet att upptäcka rikedomen i vår natur och glädjen att vara ute i naturen. Och alla grupper i daghemmet och förskolan tillbringar mycket tid ute i naturen under alla årstider. De på naturstigar och vandringsleder gör utflykter och exkursioner i den närbelägna skogen. På detta sätt har hon utvecklat barnen samtidigt sina motoriska färdigheter och även andra färdigheter, till exempel matematiska färdigheter. Och Charlotte är en mycket kunnig pedagog. Hela hon lyser när hon är tillsammans med barnen. Hennes filosofi är att ge barnen förutsättningar att själv upptäcka sakernas tillstånd. Hon vill varje barngrupp föra budskapet vidare att lära sig leva i samklang med naturen. Du diskuterar med barnen och vill lära barnen att själv fundera, hitta egna frågeställningar och lösningar. Vill ge dem möjlighet att via sinnesintryck samla erfarenhet. Charlotte deltar regelbundet i fortbildning och inspirationstillfällen, inspirerat i sin tur hela daghemmets personal. Charlottes målsättning är att ytterligare utveckla dressinen, utomhuspedagogiken, och hon drömmer om att kunna starta en liten friluftsgrupp som i princip endast har utrymmen utomhus. Det är enkelt att bygga det. Med dessa ord så har presidenten, republikens presidenten, 6 december 2011 förlänat era daghemsföreståndaren Charlotte Sonja Evelina Sandén Finlands Vita Rosens ordens medalj av första klass med guldkors. Vi Helge Christian Dahlin som nästa man. Lektor Dahlin, Christian Dahlin, har allt sedan 1990-talet varit engagerad i en mängd olika kommunala uppdrag. Du har också varit engagerad i olika organisationer, föreningar utom kommunen. År 1991 inledde du kommunala engagemang i och med att du invaldes som medlem i valnämnden för kyrkoberöstningsområdet. Ett uppdrag som du har innehaft vid samtliga val sedan dess, och där har sedan 1997 också har fungerat som ordförande. Från år 2001 invaldes du i fullmäktige, där du nu sitter den tredje perioden. År 2005-2006 fungerade du också som kommunfullmäktiges första viceordförande. Jämsides med fullmäktigeuppdraget har Christian Dahlin också innehaft andra nämndeuppdrag i kommunen, samt varit medlem i olika kommittéer, arbetsgrupper och sektioner, både inom kommunen och i det samkommunala organ. Bland annat kan nämnas att han varit medlem i tekniska nämnden under 2001-2004, ordförande i revisionsnämnden åren 2003-2008 och från och med 2009 ordförande i dagvårds- och utbildningsnämndens svenska sektion. Bland Christian Dahlins uppdrag utom kommunen märks hans arbete som styrelseordförande Pedersöneliens sång- och musikförbund från år 1985 till år 2000, som styrelseordförande IK Falke från år 2006 framåt till 2012. Och samma sak, Christian, gäller det för dig också, för damerna. Det är republikens president som har den 6 december förlänat eder, lektor Helge Christian Dahlin, Finlands Vita Rosordens medalj första klass med guldkors.
Vår talan, det gör jag med glädje. Jag beundrar damerna vid min sida. De har ju en betydligt längre erfarenhet och arbetsliv bakom sig inom det kommunala än vad jag har. Jag tycker själv att min insats i det här kommunala är väldigt kort, så därför var jag personligen överraskad när jag fick besked eller möjligheten att ta emot det här. Men givetvis gör jag det med glädje. För min del så ser jag det här samtidigt också som ett erkännande till det här frivilliga föreningsarbetet som vi är så rika på i Svensk Finland och som jag under egentligen hela mitt liv på olika sätt har varit engagerad i, både större och mindre sammanhang. Men det har gett mitt liv en ganska stor extra dynamik. Själva det här förtjänstmärke kommer jag att bära med stolthet och jag hoppas att ni också gör det. Det har instiftats år 1919 av dåvarande riksföreståndare Carl Gustav Mannerheim att vara ett förtjänsttecken för den här unga republiken Finland. Och på det sättet så anser jag det här vara det mest förnämsta man kan få i Finland, det här förtjänstmärket. Och jag kan lova er att jag kommer att bära det med stolthet. Tack ska ni ha, ni som har gett mig möjlighet att få det här. Och jag gratulerar också mina andra två här. Tack! Christian, vi ska ta att du får ta den i papplådan. Så ansionerar vi mötet och vi samlas tillbaka kvart över åtta tillbaka. Oh,
försköna dikets nåd. Hon vill bli plockad och älskad just utav dig. Men ingen ser den vackra lilla blomman fast den vi går där förbi varje dag. Så se dig om, sök efter blom. Finns i kärleken, se dig
Du släppte solsken in
tillbaka på den tiden då han höll hennes hand. Och på kinden faller tårar och saknaden är stor. Den vän hon har mistat nu, han kommer ej igen. Du gamle sjöman, du är borta, du har lämnat. Varje solnedgång vi står,
Ja, vi fortsätter mötet och vi börjar då med följande paragraf, paragraf 25, anhållan om kapitallån samt kommunborgen för fastighetsbolag Pedersör i bostäder. Diskussion. Per Finne. Ordförande, bästa fullmäktige. Vi har fått så god torrtum så jag vet inte om vi kommer oss till det här ändå riktigt på bästa vis, men det där, vi har ju faktiskt ett ansvar i kommunen, tycker jag, att vi ska hålla oss med goda bostäder för att invånarna ska trivas och erbjud bostäder i olika prisklass. Vi har nu från Pedersör i bostäder byggt en hel radhus och för tillfället håller vi på med det på Lankulla. Men att de befintliga fastigheter som vi har så kräver också ett ganska stort underhåll. Och vi har nu det här Benneshuset som är aktuell här under paragraf 25. Så kräver en väldigt genomgripande sanering. Vi har tidigare i de flesta fall vi har gjort de här saneringarna så har kommunen då gått in med ett kapitallån på cirka 20% av kostnaden. Och här har liksom den orsaken att det är ju ingen lukrativ business
till bedriva hyresverksamhet ute i byarna och periferin. Men vi har sett det som en också från kommunens sida som en viktig sak att vi faktiskt kan erbjuda hyresbostäder av olika klass och kvalitet. Men det här betyder ju också att som alla vet så inte är ju en lukrativ business det här hyresbostäder, utan det är nog mer än, ska vi säga, en socialpolitisk åtgärd som vi försöker erbjuda kommuninvånarna olika boendealternativ i olika delar av det här kommunen. Och därför har vi då, nu som det här projektet gäller, det här stora hyreshuset här i Bennäs med 22 lägenheter, så har ju aldrig genomgått en grundlig sanering sedan den blev byggd, och det har varit mindre reparationer och löpande underhåll. Men nu kräver det verkligen en stor satsning för att lyfta det här standarden till det som folk idag kräver. Det här betyder att det är en långt över miljonsatsning för att få det här till ett fungerande och modernt hus. Och därför har vi då från Pedersöre Bostäder anhållit om ett kapitallån på 230 000. Och här ungefär i samklang med övriga fastigheter som har blivit sanerat och byggt i kommunen, så har kommunen då gått in med kapitallån med cirka 20%. Det sista projektet nu var Lankulla i Ytteresse, och så har vi också Leplax, ett hus som blev byggt. Sandsund har varit gått in, och det här har då varit ett sätt att kommunen att visa att man har ett intresse att erbjuda tidsenliga bostäder för våra invånare ute i periferin. Och nu, som sagt, det här Bennäs hus är ju inte byggt igår, utan är ganska kräver en fullständig genomgång. För att samtidigt få en ekonomi som fungerar, så bör vi då gå, tycker jag, in för kapitallån för att få det här ekonomin någorlunda i balans. För att det är klart att man har inga stora möjligheter när man lever hand i mun, som det blir ofta. Om du har betungande lån hela tiden, så kan du aldrig göra vad som du behöver göra i ett hus. Utan det är mycket enklare när man startar ett projekt att man går in med en kapitalbas som ger möjligheter för att huset ska kunna fungera klanderfritt under många år. Därför har vi då anhållit om ett 230 000 euros kapitallån eller borgen för övriga lån. Och det här handlar ju i alla fall om totalt 1,2 miljoner någonting, det här huset. Så att det är en ganska beskäftlig del, tycker jag. Och vi har tidigare i alla de här senaste projekterna, så har det alltid varit det här 20% kapitallån. Så jag tycker att här bör vi då inte heller avvika från kotymen som vi har tillämpat nu det här senaste tiden när vi har renoverat. Så kommunen automatiskt gått in med det här kapitallånen på 20%. Så jag föreslår att vi fullmäktige beviljar 230 000 kapitallån för det här projektet i Bennäs och kommunborgen. Tack. Tackar. Roger Eriksson. Ordförande, bästa fullmäktige ledamöter, jag stöder fullmäktige Finnes förslag. Diskussionen fortsätter. Karl Kjellman. Ordförande, bästa fullmäktige, det här är ett sätt också att kunna hålla ner hyrorna en aning i Bennäs hus, så vi stöder Per Finnes förslag. Se övriga. Stefan Stenfors. Ordförande, det är förstås lätt att hålla med om goda förutsatser när det gäller verksamheten här inom Pedersöre Bostäder, renoveringar.
Jag ska nu bara påpeka ett par saker hur man resonerar då från berednings- och styrelsens sida. För det första så handlar det ändå om att man föreslår att det beviljas ett kapitallån på 120 000 euro. För det andra så skillnaden i räntekostnaderna mellan det som föreslås och det som har begärt så skulle handla utslaget på kvadratmeter i det här huset om cirka 17 cent som skulle då falla på hyresgästerna. 17 cent per kvadratmeter, och vi har bedömt att det borde hyresgästerna kunna det där klara av, kunna stå för. Att så stor skillnad har inte att göra med hyran. Det handlar alltså om 17 cent per kvadratmeter räntekostnaden. Skillnaden i räntekostnaden var där. Frågan gäller förstås det att är det skattebetalarna som ska stå för den räntesubventioneringen eller är det hyresgästen. För det tredje så gäller det ju här som vi har konstaterat tidigare att vi behöver se över hur utgifterna tjänar iväg och det där också där var det finns möjlighet liksom hålla igen. Så det är orsaken till att förslaget från beredningen var så här och det som då styrelsen också då omfattar. Peter Östman. Herr ordförande, bästa fullmäktige, vi diskuterar också den här frågan ganska livligt i kristdemokratiska gruppen och eftersom det framkom att den satsning som kommunen gör, alltså om man summerar ihop det man går i borgen för och det här föreslagna kapitallånet på 120 000 så är slutresultatet detsamma. Skillnaden närmast det som kommundirektören här nämnde, att 17 cent per kvadratmeter. Men vi räknar om det i hyra per månad och en grov uppskattning var att det skulle falla 10, att man borde höja hyran med 10 euro per lokal om man gör en sån här grov uppskattning. Så då förstår man vad det är fråga om. Jag tycker nog att i det här skedet så är det berättigat att man håller kapitallånet på 120 000 euro, för vi vet ju att kommunen inte får ut eller tillbaks det, utan det är mer eller mindre då ett stöd för verksamheten. Och jag tycker nog i alla fall att boende, även om det ska stödas till en viss del kommunalt, men nu ska ju människorna som bor, det ska betala en marknadshyra också. Diskussionen fortsätter. Diskussionen är slut. Berg Finne. Ordförande, bästa fullmäktige, är klart att man kan räkna ut att så många cent. Men jag tycker av princip, om vi har liksom tidigare tyckt att vi har orkat med det här, så tycker jag att vi borde orka med det nu. För att det är i alla fall ganska tungrott hus, är det Bennes hus, för att vi har ofta är det bara en 70% beläggning och det betyder att det där är inte så enkelt att få ut det runt. Så därför har en ganska stor betydelse liksom dessa euro eller cent som nu Peter har räknat ut att det gör. I verkligheten så är du drar slutsträcket och året är slut så är det nog mer än de 17 centen då du slår allt i lag. Alltså det har ganska stor betydelse för att hålla en stabil ekonomi i ett hus om du har 230 000 liksom ett 10 år räntefritt. Sen ska det betalas tillbaka, helt klart. Så jag vidhåller att det här är väldigt viktigt för att få en någorlunda stabil ekonomi. För jag tycker inte heller att det är något sunt att vi ska komma med hov sen inte liksom bär sig det här. Jag tycker vi är ansvarslöst att man startar ett projekt om inte man ser till att man har en stabil ekonomi från början. Utan det är ju just så i hackar och gar. Vi har lite för mycket av allt här i samhället. Jag tycker att vi bör se till att vi har en stabil start så att huset runnar och går runt i många år utan att man behöver komma med tiggarhoven sen det visar sig att det liksom inte bär sig. Tackar. Diskussionen fortsätter. Diskussionen är slut. Vi har fått ett förslag utav Per-Erik Finne på ett kapitallån på 230 000 istället för kommunstyrelsens förslag. Och han har fått understöd av Roger Eriksson och Carl-Johan Kjellman bland annat. Och det här betyder att det blir en omröstning om det här. Och vi går då till omröstning med följande proposition.
att ja är styrelsen och nej är Finnes förslag. Är det rätt uppfattat? Rätt uppfattat, så går vi till omröstningen. Back Eivor. Back Susanne. Berger Helena. Bergqvist Tyyri. Björkskog Nils-Erik. Bock Marina. Boström Kai, ja. Dahlin Christian. Hede Tobjörn. Eriksson Roger. Finne Per-Erik. Forsblom Greger. Forsman Sundvik Anette. Holmqvist Nybacka Karin. Holm, Hägglund Karola. Hell Tarja. Tjekko Gui. Kjellman Leif. Kjellman Karl Johan. Vilkvist Ole. Lindfors Ralf. Mård Alf. Sandberg Henrik. Snellman Patrik. Snellman Sixten. Snellman Stefan. Stenmark Tore. Wikström Bjarni. Mäd Mattias. Östman Maivor. Östman Peter. Backlund Christian. Julfors Tuvald. Pettersson David. Björklund Ritva. Efter slutförd räkning så kommer det att bli så att ja-röstarna har fått 19 röster och nej 16, varmed kommunstyrelseförslag vinner och godkännes. Paragraf 25 slutbehandlad. Paragraf 26, utlåtande över utredningen från arbetsgruppen för kommunförvaltningens struktur. Diskussion. Henrik Sandberg. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Det är ju de här två luntorna som det här kommunen ska ge utlåtande över idag. Och det här styrelsen har ju gett sitt förslag till utlåtande. Och det här... Det utlåtande som kommunstyrelsen då för till fullmäktige idag så grundar ju sig då först och främst på kommunens nyligen antagna struktur. Det här funderingar, strategi där vi har bedömt hur vi ska verka ett antal år framåt. Och dessutom så svarar vi ju givetvis på det här på finansministeriets frågor eller på nästan alla frågor som de har ställt i det här frågebatteriet. När det gäller det här utredningarna som det här finansministeriets tjänstemän har gjort så finns det ju en massa statistiska uppgifter som finns som bakgrundsmaterial till det här, där man bedömer olika kommuners, ska vi säga, styrka inom olika områden. Och där så är ju Pedersöri kommuns där uppfattning ganska likadan som finansministerns uppfattning beträffande det här utvecklingen på åldersstruktur och allting där. Vi har höga siffror i de flesta
av de här statistiska uppgifterna som det här grundar sig på. Sen när det gäller de här slutsatserna så har vi då en helt annan slutsats än vad det här finansministeriets tjänstemän har kommit till. Kommunstyrelsen anser nämligen att det här att Pedersöri också i fortsättningen har alla möjligheter att verka som en det här självständig kommun och svara mot det behov som det här då samhället och befolkningen kräver och behöver. Och det här är ju det här grundar vi ju på att vi har en effektiv förvaltning, vi kan producera de här tjänsterna rätt så förmånligt om man jämför med omvärlden. Och vi har också en god tillväxt på befolkningen. Vi kommer inte att åldras så förskräckligt mycket. Vi har en fördelaktig ålderspyramid totalt sett i vår kommun. Och vi har ett ganska utvecklat samarbete när det gäller vårt samarbete med våra grannar som vi också hänvisar till i den här utredningen. Så att slutsatserna är ju då det här klart för kommunstyrelsens vidkommande att vi har som sagt alla möjligheter att vara en stark och tillväxande kommun i fortsättningen också. Det här frågebatterierna när det gäller hur vi ser på olika förändringar av kommunallagen och allting det här, så där har vi inte svarat på alla frågor, för vi anser ju inte att det är kommunens skyldighet att säga för staten hur man ska ordna med lagstiftning när det gäller kommunerna, utan det är nog närmast staten själv och riksdagen som måste stifta lagarna, och vi det här ska ju förstås leva efter de lagar som det stiftas för kommunerna. Vi tror också att det här möjliga förändringar i statsandelarna till kommunerna i framtiden inte kan bli så drastiska så att de drar under mattan för en kommun som Pedersöri som har en tillväxande befolkning. Då får man också säkert dra ner rullgardinen i många kommuner i stora delar av landet ifall man inför såna statsandelsförändringar som skulle göra det svårt för Pedersöri att verka som en självständig kommun. Herr ordförande, med dessa inledande ord så det här hoppas jag att fullmäktige gör en saklig behandling av det här dokumentet. Och jag ska nog redan i det här skedet säga att jag på sidan 3 i det här svarspappret kommer att föreslå en liten förändring eller ett tillägg beträffande de här samarbetsformerna med våra grannkommuner som det här som borde ha kommit med redan i utskrivningskedjan men som tyvärr inte kom med. Det gäller det här samarbetet inom det här miljöområdet som ska vara som ett tillägg här. Men det återkommer jag till med här ordförande. Tack ska ni ha. Tackar. Går vi vidare på listan. Det är då Roger Eriksson. Varsågod. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Kvällens ärende och det beslut vi ska fatta här så är mycket intressanta. Kanske ett av de viktigaste också vi har haft här i vår fullmäktigeförsamling på länge. Hur viktigt det här är så kommer nog framtiden att utvisa. I värsta fall kan det ju vara så att när stormen har bedarrat
så har vi bara, ja, det visar sig att det var ett sandslott allt det vi har hållit på och byggt här de här senaste 2 åren. Får hoppas att det inte är så, men man får ju befara att när sommaren kommer och alla utlåtanden är inne och kommunalval närmar sig, så då kan situationen se lite annorlunda ut. Pedersöre har sedan 1348 officiellt funnits på kartor över vårt land, vid sidan av Närpes och Korsholm. Pedersöre sträckte sig under medeltiden från Vörå i söder till Kemi i norr. Sedermera skildes av från Pedersöre bland annat Karleby, Kronoby, Lappajärvi och sedermera också Jakobstad 1652. Tittar man också lite på vilka församlingar som i tiden bildats på Pedersöre sockens forna område, så finns församlingar där från Himango i norr till Soine i öst och Munsala i söder. Med detta vill jag inte ha sagt att vi bör sträva till att återställa fornstuna dagars geografiska förhållanden, men att Pedersöres historia förpliktar. Det förpliktar oss till att fatta kloka beslut och med tanke på framtiden föra en framsynt politik i vår kommun. När Pedersöres gränser i tider har ändrats har det knappast alltid varit så demokratiska beslut som har utgjort grunden för förändringar, utan sannolikt har det varit ekonomiska och politiska maktsträvanden många gånger som har fastställt nya gränser. Däremot när nya församlingar har grundats har det ofta varit lokalbefolkningen som vägrat resa långa vägar till moderförsamlingen, och de har tagit rätten i sina egna händer, byggt en egen kyrka och bildat en kapellförsamling. Vi frågar oss vad som egentligen ligger bakom dagens maktsträvanden efter allt större enheter. Är det tanken om den enskilda invånarens bästa? Är det moderförsamlingens bästa? Eller är det kapellförsamlingens bästa som man är ute efter? Ibland känns det som om klyftan mellan maktelit och lokalbefolkning skulle växa. Och det gäller nog alla de som sitter här. Vi sitter 3 partier här och representerar lokalbefolkningen, och samtidigt så sitter då vår maktelit i Helsingfors och kanske har en annan uppfattning än majoriteten av oss har här i den här församlingen. Och det där tror jag Östman är ganska medveten om, och också våra ledande politiker inom SFP så har säkert många gånger känt att det blåser lite snålt när man kommer ut till landsbygden här. Ett motto för Pedersöre har varit att skynda långsamt och att i det tysta arbeta för kommuninvånarnas bästa. Tänk efter före har varit ett bra motto att utgå från. Då vi tittar på den utredning vi ska ta ställning till här ikväll visar den att den politik vi fört i kommunen under gångna år lyckats, att vi har en bra kommun att leva i och att vi har alla förutsättningar också att fungera i framtiden som självständig kommun. Att allt fler i vårt land ska tas om hand av allt färre löses knappast genom att minska antalet kommuner. Änderna blir inte fler för det. Dessutom kan vi väl också fundera över hur de nya invånarna som kanske borde komma till vårt land utifrån ibland behandlas också. Vi är nog kanske inte det mest positiva land i Europa att ta emot människor utifrån heller. Att minska antalet av de kommuner som i dagens läge fungerar bra kan inte och får inte heller bli ett självändamål. Det finns säkert områden i vårt land som får svårigheter med serviceproduktionen framöver. Men inte förbättras heller förutsättningarna för en jämlik servicenivå om stadsandelssystemet ändras så att endast stora och vackra tillväxtcentra blir livskraftiga. Landsbygden i Finland får inte bli enbart semesterutflyktsmål för ättlingar som i tiden lämnat landsbygden i brist på service. Pedersöre vill i framtiden vara en attraktiv kommun som ger mångsidig service i samarbete med grannkommunerna åt sina invånare. Hur detta samarbete ser ut om 10-20 år vet vi inte, men i dagens läge är majoriteten av SFPs fullmäktigegrupp inte beredd att delta i någon utredning eller delta i någon kommunsammanslagning. Tidpunkten är illa vald med tanke på alla andra strukturella förändringar som finns i vårt samhälle, speciellt när det gäller social hälso- och sjukvård. Vi borde ha mer kunskaper för att göra en riktig bedömning av vår egen kommun i framtiden. Därför stöder SFPs fullmäktigegrupp styrelsens förslag till utlåtande och hoppas att de som sammanställt frågorna också bemödar sig om att läsa svaren innan följande steg tas i tvångsförlossningsprocessen. Samtidigt stöder SFP-gruppen också det förslag som då
kommunstyrelsens ordförande kommer att framlägga här när det gäller ett tillägg här på sidan 3 kring miljösamarbetet. Men det kan sägas att i gruppen hade vi olika åsikter. Vi hade en mycket bra diskussion där. Och jag tror att vi har full förståelse för att vi i det här läget så att säga inte hittar någon total konsensus i FSB:s fullmäktigegrupp. Men när det gäller samarbete i nejden så är vi helt klart inställda på det att vi ska föra ett gott samarbete med våra kommuner. Och de beslut vi fattar här i Pedersöri är inte riktade mot någon annan kommun, utan det är våra egna inre angelägenheter som vi tar ställning till. Tack. Tackar. Så följande på lista har vi Ralf Lindfors. Varsågod. Jaha, då tar Peter det för idag. Jo, herr ordförande, bästa fullmäktige. Varför behövs en kommunreform och varför driver regeringen kommunreformen så hårt? Det var intressant att lyssna på Rogers analys, och det är nog bara ett bevis att vi sitter på så väldigt olika informationskällor och kanske tillgång till olika fakta. Jag vill understryka för att jag går in på mitt relativt långa anförande. Jag hoppas ni har tålamod med dig ikväll, för det här är verkligen en av de viktigaste kvällarna i Pedersöres kommunalpolitik som har varit på länge och som kommer att vara långt framöver. Men jag måste få ta mig rätten att informera utgående från de källor och den information som jag som representant för riksdagen och den maktelit som du Roger hänvisar till. Bästa vänner, det är nog inte fråga om att man försöker vara en maktelit. Man blir ganska ödmjuk när man läser de siffror, de ekonomiska kalkyler som tjänstemännen, tack och lov, bereder oss riksdagsmän och de ministrar som tar ansvar i regeringen. Det är ju så att regeringsperioderna sträcker sig normalt i 4 år, men tjänstemännen lyckligtvis så består ju över flera regeringsperioder. Och därför så vågar jag ha en viss tillit till de kalkyler och de beräkningar som man gör från en valperiod till en annan. Pedersöre kommunstyrelsen som har berett det här svaret i arbetsgruppen så utgår ganska långt ifrån de omständigheter och premisser som Pedersöre verkar i idag. Det här är skäl att komma ihåg, under de premisser och verksamhetsförutsättningar som vi har idag. Kommunstyrelsens ordförande tog också upp i sitt anförande om att dra undan mattan. Där vill jag nog också ännu en gång säga, bästa fullmäktige och styrelseordförande, vi har nog annat att tänka på i både regering och riksdagen än att dra undan mattan för någon. Det är nog mer allvarsamt än så. Men det är ju så att kommunreformen har kritiserats hårt redan före ministerns arbetsgrupp lanserade sitt utredningsförslag. SFP:s partiordförandekandidat Karl Haglund nämnde att körsättningen kunde ha varit snyggare från regeringens sida. Och visst kan jag hålla med till en viss del där, att det fanns en viss klumpighet i informationen, och det att någon tjänsteman då läckte ut med kartor utan närmare förklaringar till Suomen Kuvalehti en vecka före regeringen skulle avge sitt förslag, så det var kanske inte heller så snyggt. Men det är sånt som händer i politiken. Men samtidigt som kanske körsättningen inte gick så bra till från regeringens sida, så hoppas jag, om vi försöker se på saken objektivt, att nu hade ju varit många kommunpolitiker och kanske också ledande tjänstemän inom kommunsektorn som har varit redo att skjuta skutan i sank redan före körsättningen. Man har inte lyssnat. Varför behövs en reform? Åtminstone så upplever vi det som sitter i ansvarsställning. Och jag vill understryka att jag tror, och jag har också hälsningar från bland annat SFP:s riksdagsgruppsordförande Mikaela Nylander. Oberoende vem av oss som skulle ha stått här ikväll, så skulle budskapet ganska långt ha byggt på samma information och fakta. Det är lätt att se enbart ur den egna kommunens synvinkel. Och när man argumenterar utgående från känslor
Och enbart den egna kommunens synvinkel så glöms de här faktauppgifterna lätt bort och motiven till varför reformen behövs. Går lite tillbaka i historien, det kan hända att jag också citerade det här för någon månad sedan, men det gör inget att man upprepar. Politiets doktor Toivo Pihlajaniemi sa eller skrev år 2002, alltså för 10 år sedan, när man beredde KSSR-reformen som då blev verklighet för något år sedan, så uttalade han så här att det skulle vara tid att genomföra en annorlunda kommunreform som siktar till en helhetsreform. Gör vi inte det nu så leder det till ständiga smärre reformer som i förlängningen är otillräckliga och leder till en nedmontering av välfärdssamhället. Det här var en allvarsam signal från en tjänsteman som var väl insatt i ärendena då redan för 10 år sedan. Nåjo, varför behövs kommunreformen? Ni har hört säkert till lust och leda att vi har akuta problem med statsskulden. Men trots att ni har hört det och kanske led på att höra det, så tillåter jag mig själv att ännu upprepa vad det är fråga om. På några år så har statsskulden ökat från 53 miljarder till 82 miljarder euro. Och eftersom det här är så stora summor så förvandlar jag det till ett, om vi pratar om ett hushåll som för något år sedan har haft 53 000 euro i skulder. Och plötsligt idag, 3-4 år efter det, så skulle skuldbördan vara uppe i 82 000 euro utan att man har skaffat sig något mera egendom eller har utfört några remonter. Alltså man lever över tillgångarna. Nu är det här då beroende av det att man har inom statsförvaltningen gjort lättvindiga beslut? Nej, det är rätt och slett fråga om det. Att vi råkar ut för den krasch 2008 som fick sin början i USA och det ledde till efterverkningar i Europa. Och ingen kunde förutse att den skulle bli så djup, den här kraschen, som det blev. Men sen då, som det som kommer emot efter år 2010, när de här stora årskullarna går i pension och vi har mera utgifter än inkomster. De balanseringsåtgärder som regeringen gjorde i samband med regeringsbildningen på 2,5 miljarder euro plus det som nu gjorde då i vårens budgetria ytterligare 2,5 miljarder. Så det här syftar enbart till, eller man eftersträvar att få statsskulden på det sättet i balans till år 2015 att den inte skulle växa mer. Nu växer den enligt prognoserna upp till över 100 miljarder fram till år 2015. Trots att vi har gjort det här sparåtgärderna, trots att vi höjer skatterna som vi beslöt under vårens budgetring. På grund av det här stora underskottet som vi har så kommer det inte i förlängningen att räcka med enstaka årliga nedkärningar av statsandelarna. I samband med regeringsförhandlingarna så fattar vi beslut om att spara 630 miljoner i statsandelarna och i vårens budgetria 250 miljoner. Det här är pengar som kommer att synas för Pedersöres del först i det här årets bokslut och till en viss del i nästa års bokslut. Men det kommer inte på långt när att räcka till för att vi ska få bukt med ekonomi. Den arbetsgrupp som kommunförvaltningen som handhar kommunförvaltningens struktur så hade uppgift att utarbeta en i regeringsprogrammet avsedd utredning över ändamålsenliga kommun- och servicestrukturer för varje område. Och det här då att man har talat om de här 70 områdena och 70 kommuner, så det är nog en liten kanske feltolkning. Man har utpekat 70 pendlingsområden, naturliga områden i Finland där man skulle kunna utreda möjligheterna till en kommunfusion. Men så blåögd och naiv tror jag inte att någon inom regeringspartierna är att vi tror att det skulle lyckas att banta ned kommunantalet från 320 till 70. Men inte det långt från till exempel 150 kommuner om saker och ting görs rätt. Den andra utmaningen så det gäller då hållbarhetsunderskottet. Alltså vi har akuta problemet med statsskulden, men sen då hållbarhetsunderskottet som också Roger i sitt anförande hänvisade till, eftersom det blir allt färre som är i arbetslivet och som ska bära den här kostnadsbördan.
Uppskattningen av hållbarhetsgapet så varierade under regeringsförhandlingarna mellan 2-5% i förhållande till bruttonationalprodukten. Och när regeringsprogrammet skrevs så var finansministeriets uppskattning att överskottet som krävs år 2015 för att trygga den offentliga ekonomin så skulle ligga på 4% av BNP. Alltså nu har vi ett underskott, men vi borde få upp det till ett överskott på 4%. Och den senaste tolkningen idag av tjänsteman Jussi Pekkarinen var att vi torde klara det med 3,5% efter att vi gjorde de här besparingarna i samband med vårens budgetria. Varför så bråttom med det här? Det är inte bråttom när vi är 10 år för sent. Det beror bara på varifrån man ser det. Tidtabellen är ju att en ny strukturlag så ska avges till riksdag under hösten 2012 och lagen ska träda i kraft från 1.1.2013. Nu är det här rätt ordningsföljd. En del som har velat kritisera den här reformen så säger att man borde ha börjat från specialsjukvården. Men kommunförbundet, som också har framfört en viss kritik mot regeringens agerande, så tycker nog också i alla fall att man har börjat rätt ända. Att man måste först ta reda på hur kommer kommunkartan att se ut i Finland. Vi har redan på många områden så har vi det här social- och hälsovårdsområdena som uppstod i samband med KSSR. Och jag tror inte att man kommer att ingripa så mycket till den verksamheten, men sedan inom specialsjukvården och sjukvårdsdistrikterna så kommer det säkert att ske förändringar. Men det kan man åtgärda först efter att man vet hur kommunkartan ser ut i Finland. Reformering av statsandelssystemet så startar hösten 2012. Och i det här läget så är jag helt övertygad om att det här tidplanen kommer att hålla. Det här tåget körs vidare därför att det är verkligen bråttom. Nästan varje månad så kollas Finland upp, liksom andra europeiska stater. Hur ser de ekonomiska utsikterna ut framöver? Som ni vet så har Finland och Luxemburg och Tyskland idag 3A. Men vi har i många månader så har vi legat på fallrepet att ska det falla till 2A. Och vad händer? Räntan stiger och det betyder att exportindustrin drabbas. Och det betyder då att både kommunalekonomin och statsekonomin drabbas ytterligare i form av uteblivna skatteintäkter. Sen när vi kommer till vår region. Vilken verksamhetsomgivning lever Pedersöre i idag? Det ser bra ut för Pedersöre, ja, idag. Hur ser det ut om 10 år om våra grannar, om till exempel Motorn, Jakobstad, mår dåligt? Ser vi i längre perspektiv så tror jag nog det är många som konstaterar att i jämförelse med Karleby-regionen, Vasa-regionen och Seinäjoki-regionen så har vår region gått bakåt i utvecklingen. Vi har inte gått framåt. Och därför så skulle det vara av yttersta vikt, speciellt när man tänker på näringslivets verksamhetsförutsättningar, att vi skulle komma till skott. Då ska man lyssna på näringslivet. Utan ett fungerande näringsliv, utan lönsamma företag, så har vi inte arbetsplatser. Och det betyder det också att vi inte har förutsättningar att uppehålla en så god basservice som vi har haft hittills. En ofta ställd fråga är att vad skulle vi vinna på att gå samman? Vad är det som blir bättre? Jag tror inte att vi har så mycket att vinna, men vi har möjlighet att förlora mindre om vi fattar rätt beslut. Vi har välfärden på en sådan nivå så det är knappast möjligt att förbättra den ytterligare. Men om vi ser framåt så vore det av yttersta vikt att vi skulle försöka bevara välfärden på en sådan nivå som vi har det idag. Nå, hur går det med då? Om man slår samman kommuner, hur går det med det offentligt anställda om de har det här 5 års anställningsskyddet som vi också måste anpassa oss efter i samband med KSSR-reformen? Det här ska inte bekymra oss. När man gör en större reform av det här slaget så måste vi se framåt på 20-30 års sikt. Alltså vi ska tänka på våra barn och inte på vår situation idag. Och då betyder det också att vi vet om att var tredje kommunalanställd pensioneras under 2 valperioder framåt. Och det kommer till och med att vara brist på personal inom speciellt vårdsektorn. Om vi inte går med på en utredning, vad händer? Då vi vet åtminstone inte vad vi säger nej till. Märk väl, det är ju fråga om att säga ja eller nej till en utredning.
Och då frågar man sig att vad har vi att förlora på att vara med i en utredning? Då får vi möjligtvis svar på de frågor som vi själv går och funderar på. Skatteutjämningssystemet kommer säkert att bibehållas i någon form, men kommer att genomgå radikala förändringar. Om vi tänker nu att av kommunernas intäkter så är 29% statsandelar. Omvandlar vi det här för Pedersöres del så torde våra statsandelar ligga på dryga 40% av våra totala intäkter. Och det är helt klart att när regering och riksdag fattar beslut om en reform av statsandelssystemet, då ser man inte på enskilda öar som Åland eller Pedersöre och lämnar det utanför de här stora besluten. Utan man fattar ett beslut att så här mycket beskär statsandelarna. Och det betyder det att kommuner av typ Pedersöre kommer också att vara tvungen att minska på utgifterna. Det är ansvarslöst att inte förbereda oss för förändringar som ändå kommer. Som en kommunal beslutsfattare så måste vi tänka längre än till imorgon. Och när vi talar om en kommunreform måste vi förmå tänka på nästa generation istället för hur det känns för oss just idag. Kommunstyrelsen har gjort väldigt utförande de här svaren och till många delar så måste jag också medge att visst är det så här som man har svarat. Men det som jag till en viss del nu lämnar och saknar där är en SWOT-analys som man brukar ha inom företagsvärlden. Att man ser, nu har man sett på Pedersöres styrkor, men har vi sett på svagheterna, hotena inom det här nära framtiden. De som har varit motståndare till den här reformen så har ofta lyft fram det här att varför skulle stora kommuner köta servicen effektivare? Och då får man först fråga sig att vad är en stor kommun? En stor kommun består av 15 000 invånare, 20, 30 000, 50 000 eller 100 000. Skulle Jakobstadsregionens kommuner gå samman så är vi ingen stor kommun. Dryga 40 000 invånare är inte ens med finländska mått mätt en stor kommun. Men de här motståndarna som har varit emot så samtidigt, det är någonting i logiken tycker jag som haltar att nästa dag så har man varit beredd att diskutera en stor kommun som ska omspänna hela Österbotten. Var är resonemanget och logiken i detta? Och många gånger så hänvisar man till Karleby. Samtidigt som vi tycker att Karleby är ett föredöme, men så glömmer vi att Karleby är ju en stor kommun idag med över 40 000 invånare. Så det finns lite av det här hatkärleken hela tiden tydligen i vår region när det gäller Karleby. Nyttan av stordrift och centralisering ifrågasätts. Då frågar man sig varför gjordes det kommunsammanslagningar på 70-talet? Och varför gjorde Pedersöre kommun, varför fattade vi ett beslut om att centralisera köksverksamheten i skolan? Om inte stordriften, om inte man skulle ha någon nytta av det. Bästa fullmäktige, vi beslutar inte ikväll om en sammanslagning utan rätt och slätt om en utredning. Utan utredning vet vi inte vad alternativen är. Och i kommunstyrelsens svar så utgår man från nuläget och det statsandelssystem som vi idag har som inte kommer att kvarstå i dess nuvarande form. Låt förnuftet segra istället för gammalt groll mellan kommunpolitikerna. Pedersöres fullmäktige består av tre regeringspartier. Vi är representanter för folket och förväntas arbeta för allas bästa, inte enbart för oss själva. En majoritet av den kristdemokratiska fullmäktigegruppen föreslår en förändring på sidan 9.3 att vi ska delta i en utredning, men vi kan återkomma till det i detaljbehandlingen. Tack. Var det en replik av Henrik Sandberg? Ordförande, bästa fullmäktige, där Peter Östman kommer med hälsningar från riksdagen och från det här Mikaela Nylander, så ska jag framföra en hälsning som jag läst i Hufvudstadsbladet idag, som det här statsministern har sagt åt de politiska journalisterna. Rubriken lyder så här: kommunerna kan inte tvingas till reform. Det här kom 17.05 på Hufvudstadsbladets hemsida. Och det sägs så här, som Katanen har sagt: kommunreformen kan inte genomföras så att regeringen ritar en karta och säger så här blir det. Det är den största reformen av Finlands offentliga sektor genom tiderna.
Och det är de kommunala beslutsfattarna som bär ansvaret för att bygga upp servicestrukturer, säger Jyrki Katainen. Om jag tar en rad lite senare i det här pressmeddelandet så fakta talar för reformen, men det finns också andra värden, sa de Katainen på en lunch med föreningen politiska journalisterna idag. Och det här är ju, säger ju någonting om att också Katainen vet var Finlands politiska fält ligger när det gäller det här kommunala fältet. Att det är ganska anmärkningsvärt att statsministern på det här sättet ger till känna att det är nog inte så där bara att slå ihop kommuner på det sätt som man ritar kantiga lådor och försöker tvinga in folk i det. Sen till några saker som Peter kom med i sitt anförande. Du pratar om konjunkturer om det här förändringar på 20-30 års sikt. Och man kan inte bygga det här såna långsiktiga funderingar på vad som ska hända på 20 eller 30 års sikt. Konjunkturer kommer och går, och om det var dåligt på 2008 så har vi nog rätt upp det långt före det här 20 eller 30 år har gått, och det här, ingen av oss kan säga precis hur världen ser ut om 20 eller 30 år, inte ens finansministeriets tjänstemän. Och det som jag tycker det är besvärligt med den här utredningen är ju det att man kan nästan utgår ifrån att det här kommunala fältet inte med den här nuvarande strukturen ska vara kapabel att göra någonting som ska vara i positiv riktning, utan närmast, så som jag uppfattar det, tror att det är en statisk verksamhet, den här kommunala verksamheten. Att det här, så mycket det här spåmannen jag själv också, att jag tror nog att det här, att vi som är kommunpolitiker idag och de som kommer att vara det imorgon är så dynamiska att de ser tidens krav och möjligheter. Och det här, jag tror faktiskt att i det här sammanhanget så har det här kommunstyrelsen dragit de rätta slutsatserna av dagens situation, genom att vi tror att vi inte skulle vara det här med i någon utredning, utan försöka stå på egna ben och göra det bästa möjliga av den situationen. Replik. Peter Östman. Herr ordförande, bästa fullmäktige, här var ett lysande exempel på det, hur det är med hela kommunreformen när man talar lite förbi varandra och kanske inte ens lyssnar. För det första så i mitt framförande så kom det inte i något skede fram något tvång. Och det har ju regeringen och ansvariga ministrarna ända från starten sagt. Det är inte fråga om något tvång. Henrik nämnde att man ritar kartor och olika lådor. Det tycker jag inte att man ska ironisera över. Vi ritar också kartor och lådor i Pedersöre allt emellanåt. Och det är nödvändigt ibland att man ritar kartor och lådor. Sedan att jag ska hänvisa till konjunkturerna när man ser på 20-30 år. Så det finns ju på band, men jag hänvisar faktiskt till hållbarhetsunderskottet som uppstår på grund av försörjningskvoten. Inte på konjunkturerna, för vi kan inte förutspå vad som händer inom världsekonomin ens nästa vecka. Så var det Carl Johan Kjellman. Ordförande, bästa fullmäktige. Kommunens utlåtande till finansministeriet beskriver ju Pedersöres situation sakligt på ett bra sätt om hur vi har i nuläget. Då vad gäller en kommunindelningsutredning så anser vi nu i socialdemokratiska gruppen att en utomstående och objektiv granskning om både ekonomisk och demokratisk samt en utredning över berörda kommunernas förvaltning som både berättar för- och nackdelar om en sammanslutning, så kan nog för regionen inte vara till skada. Som dagsläget
så ser vi inte några möjligheter till en sammangång i regionen. Och det är till och med möjligt att en utredning stöder här tanken om att vi ska vara en självständig kommun. Men socialdemokratiska gruppen ser gärna en utredning och stöder därför Kristdemokraternas förslag. Tack. Så var det Ralf Lindfors. Herr ordförande och bästa fullmäktige. Jag måste nog ha med Henrik Sandberg och säga att det inte är några som vet hur det ser ut om 20-30 år. För där är vi nog eniga. Och vi är väl alla nog överens om här att en kommunreform är på kommande. Och nu finns det säkert en orsak då också att regeringen vill åstadkomma en sådan. Och vi har nu fått höra till lust och leda hur illa ställt det med ekonomi i AB Finland Oy. Och hur mycket vi måste låna varje dag. I dagsläget är det 22 miljoner varje dag som vi lånar. Säkert blir det en skärpning på statsandelarna. Och då också är kommunerna tvungna att se över sin ekonomi och sin struktur. För tillfället är ekonomin i skick i Pedersöre. Då kan man ju fråga sig, behövs det alls någon reform i Pedersöres, för Pedersöres del? Vi klarar ju oss ändå och samarbetar med andra så bra, så bra. Men Pedersöre klarar inte sig utan Jakobstad och Jakobstad klarar inte sig utan Pedersöre. Jag tycker att vi åtminstone borde utreda vad en eventuell kommunfusion med de andra kommunerna innebär. Därför stöder jag också en utredning. Tack. Och så följande på listan är Uwe Tjekko. Ordförande, nästa fullmäktige. Fullmäktige Östman höll ett anförande som jag skulle kunna skriva själv. Det var väldigt bra, väldigt belysande. Det sa mycket av det som jag hade tänkt säga om jag skulle ha hunnit förbereda mig mer och skriva ner allting. För det så har jag en direkt insyn från det här stadiga, men jag vet ungefär hur det är. Det enda jag skulle vilja lägga till lite av det här med företagsamhet och näringsliv, om vi ska lyssna på den. Han sa att välfärden är hotad om vi inte har företag och näringsliv. Jag skulle säga att det finns ingenting om vi inte har företag och näringsliv. Allt beror på att det finns och fungerar. Ingen enda kommunalanställd finns om inte näringslivet fungerar. Ingen enda. Det finns ingenting om inte näringslivet fungerar. Allt kommer från det. Också jordbruks och sådant. Men allt grundar sig i botten på företag och näringsliv. Allt. Nå ja. Purmo var säkert en välmående kommun i tiderna. Samarbetet börjar runt grundskoleutbildningen. Susik, som kallades personligen försöksmellanskola men också innehåll medborgarskola som det kallas då, blev grundskola. Byggdes i mitten på 60-talet av mycket förutseende kommunalmän. Dessa förutseende kommunalmän såg också så småningom att det var orsak och skäl att gå vidare. Att de befintliga kommunstrukturerna hade gjort sitt och Pedersöre skapades. Redan när sammanslagningen gjordes så hade Purmo flyttat en stor del av sin verksamhet till Pedersöre. Efter sammanslagningen så började en intensiv positiv utveckling i Purmo. Vi fick bostadsområden, vi fick en teknisk sektor som började fungera. Den fanns förvisso något före men väldigt liten. Åldersvården började utvecklas, hemservicen utvecklades.
Vi har idag en lite liknande situation. Nu har vi samlats kring social- och hälsovården i en värdkommun. Och mycket annat flyttat till större andra enheter, samkommunen och värdkommunen. Väldigt lite lämnar kvar i det här primärkommunen som vi har. Som jag ser det så är det så småningom dags att också ta ett liknande steg som vi gjorde på 60- och 70-talet. Då drevs utvecklingen av kommunalmän. Idag drivs utvecklingen på andra plan. Tyvärr, därför är det så mycket svårare. Jag understöder KD och SDP i deras framställan om att vi ska göra en utredning. Gärna men så att vi kan se nu tillägga vilka kommuner som ska ingå. Jag tycker åtminstone vi vill säga att det behöver vara 4 kommuner. En utredning kan inte vara farlig. Och vi får kanske en klarläggande situation kring det som inte fungerar riktigt bra nu i social- och hälsovården. Det är för många kockar där. Fast vi kanske inte kommer till sammanhanget kan hända att vi får en utveckling av det systemet. Kanske hittar vi någonting som kan utveckla samarbetet inom tekniska sektorn också. Om vi nu fattar ett beslut om att ta utredningen som faktiskt ligger ganska nära till, så ser jag det som att det är en utsträckt hand mot regionen, mot Jakobstad. Jag hoppas att vi ska ta den och göra den unnästen åsiktsförklaringen och hoppas på att Jakobstad kommer emot den 24 när vi har strukturen i social- och hälsovårdsnämnden. För också där måste vi göra nödvändiga beslut. Tack. Då har vi Greger Forsblom. Ordförande och bästa fullmäktige. En utredning eller inte utredning, det är frågan. Då är frågan också, vad innebär en utredning? Och här kan vi ha olika åsikter. Några har sagt, en utredning vi får reda på, det stämmer. Men en utredning, jag har också hört sådana som har sagt, en utredning, det vill vi ha, men inte en kommunsammanslagning. Det är en logik som jag har svårt att förstå. Jag tycker att i dagens läge har vi väldigt mycket utrett. Vi vet var vi står, de här olika kommunerna. Och vi har mycket samarbete. Mycket blev utrett i samband med KSSR-processen. En utredning, det är också någonting som jag anser att nu är ett steg att frångå vår självständighet. Att vi inte riktigt tror att vi klarar oss själva. När vi ska fatta vårt beslut idag så har vi egentligen ganska mycket fakta. Vi vet att det jag vill säga, våra vänner i Jakobstad. Vi ska se dem som våra vänner. Och det är vi på god väg. De vill ha en utredning och de vill ha en sammanslagning. Nu Karleby säger nej. Ganska så klart igår. Och Larsmo fattar sitt beslut idag. Och där blir väl troligen 2 med 2 eller 3. Det här betyder också att Larsmo kan tänka sig en utredning, en sammanslagning, som jag ser det, utan Nykarleby i slutändan. Minst 2.
Alltså det blir med Jakobstad och Klarsholm. Det här tycker jag för mig gör att det är helt klart att kommunstyrelsens utlåtande är det jag stöder och står fast vid. Den dagen, om vi ska ha en utredning, så ska alla de här berörda fyra kommunerna vara beredda att gå in. Idag är vi inte det. Idag lämnar Nykarleby definitivt utanför vad än vi säger. Och jag tycker ju personligen att också Kronoby ska vara med. Och jag har tidigare sagt att jag skulle också gärna se Vörå med om det ska bli en kommunsammanslagning. Men idag så står vi med fakta på bordet. Vi blir högst tre. Och vad betyder det i förlängningen? Hur reagerar Nykarleby? I sitt svar säger de: vi vill ha samarbete söderut och norrut. Vi ska inte splittra den här regionen. Det här är inte sista tåget. Nu ska vi bygga upp förtroendet med våra grannar. Det här kan vi om vi hjälper till. Allihop, se varandra som vänner. Och så kanske en dag kommer vi i den situationen att nu samarbetar vi så bra så nu har gränserna ingen betydelse mer. Servicen fungerar i hela området. Så jag stöder kommunstyrelsens utlåtande. Replik, Henrik Sandberg. Ordförande, med anledning av några som har sagt här om utredning så ska jag säga följande. En utredning så syftar alltid till någonting. Man gör inte en utredning bara för utredningens skull. Och den som tror att det finns en opartisk utredning så hackar sig i sten. Det finns alltid någon som försöker styra en utredning. Antagligen vi själv eller då någon annan. Och det här så att en utredning att kasta ut bara så här i luften att vi ska ha en opartisk utredning eller en oberoende utredning. Så en sån finns inte, för det finns alla kommuner som ska vara med i en sån utredning som vill ha sina kol med i brasan. Och då det här, efter det så är det inte någon opartisk utredning. Så det, jag tycker att vi ska lägga det på minnen när vi frågar efter utredningen. Att det här, vad är det egentligen vi vill? Jo, med en utredning så vill vi skåda korten. Och då det här, man tar i första steget till en kommunsammanslagning. Och vart har vi bråttom idag? Det går bra för Pedersöring. Det går jättebra för Pedersöring. Det går bara för regionen som sådan. Att vad är det som inte är bra med Pedersör idag som en förvaltningsenhet? Jag bara ställer frågan. Så var det Leif Kjellman. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Jag ser ju det här som en viktig sak för regionen, alltså det här och för en långsiktig utveckling. Att det här är inte bara till si på det här höstens kommunalval, utan det är nog lite länge som det gällde innan då. Det har varit många olika turer att påpeka att det här, hur bra är samarbete vi har mellan kommunen. Men enast kring en gemensam utredning i samarbetsnämnden, alltså det här. Och jag är upp en lista om det fungerar så bra i samarbetet. För att jag tycker inställningen ger mycket präglas av egna egoistiska intresse och rädsla för förändringar i dinan. Det här istället för att se det här en förbättring och förändring för majoriteten och att skapa en framtid för regionen innan det här. Att vi har en kan hävda oss mot Karleby Vasa innan det här. Att inte Jakobstad Pedersören utarmas innan det här. Att
För att jag ser mycket tecken som visar samma riktning som där kooperationens pedasör i handelslag i Österbottens kött i din hand. Att nu är visar sig att han som har initiativ i din hand till agera förrän någon andra agerar åt en, så han har trumf på hand. Det här. Och jag har ju konstaterat att pedasör är duktig. Jag tycker vi ska dela med oss av de duktigheter, för att det här är många som skulle behöva de duktigheter jag kring oss i din hand. Så det här, och som sagt, det här är en investering för framtiden. Kortsiktigt kan det hända enskilda pedasibor det här inte binderna på det här. Alltså det finns mycket, ska vi säga, som pratar emot kortsiktigt alltså det här. Men jag har som svårt att förstå en inställning att inte man vågar göra en utredning. Alltså det är ju till skaff information. Alltså det här som gör man ju olika saker inför en beslutsprocess. Alltså det här tar reda på fakta och tar det som de pratar om second opinion. Alltså det här och de får olika synpunkter och vara öppen till diskutera. Men på något sätt kände jag att det här hela frågan är lite tabu. Att vi pratar förbi varandra. Det här. Så jag det här understöder det här Peter Östmans förslag igenom, men den kompletterar då att det här utredningen så skulle då beröra det här Pedersör i Jakobstad, Lasmo och nu Karleby, och det här med tillägg att vi själv skulle få vara med eller det här utse utredningsmann eller det här. Att jag hoppas nu att det finns någon lite framförhållning igenom då och det här villigt agera igenom det här. Tackar. Peter Östman, replik. Jo, herr ordförande, jag understöder ett kompletteringsförslag som Kjellman föreslog om att finns de fyra kommunerna med och att vi själv skulle få vara med och påverka utredningen eller bara utredningen. Jag lagar det här skriftligt sen. Så går vi vidare på listan. Vi har följande då Alf Mård och sen är det Nils-Erik Björkskog, Mattias Wärd och David Pettersson. Sen har det inte flera på listan. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Jag beklagar Alf att jag inte var närvarande på sista styrelsemöte, du kände säkert ganska ejsmän då där. Och he, det här media är nog dig att det kommer inte att hända igen. Och det här därför så det här, de som funderar att var jag var då, så tyvärr var jag på arbetsresa. Så det här, det kan vara lite jämnare åtminstone i styrelserummen den gången. Men till saken då, vad förlorar man på en opartisk utredning? Bättre för folk ute i bygden veta vad det betyder. Man kan inte ha en stark åsikt i frågan före en utredning. Efter utredning kan man ta ställning till en eventuell sammanslagning. Då vet man för- och nackdelar. Kan hända att din utredare kommer till det att pedasörer klarar sig så bra så de ska vara självständig. Eller, bästa vänner, politiker, tjänstemän, är vi rädda om vårt politisk framtid eller vad är vi rädda om? Vi lever en föränderlig tid. Därför understöder jag Östmans förslag som Kjellman hade tillägg till. Men då jag står nu här så kan inte jag prata mycket om det här underskottet i det här statsskulden. Till beslutsfattare i Helsingfors sin hälsning. Höj skatten för oss och er som har råd att betala. Men ta hand om barnfamiljer och åldringar.
Höj inte på momsen på livsmedel och bränslet som exempel som gör det dyrare för barnfamiljer att leva. Vi idag nu som har möjlighet att betala skatten, så när jag var ung så betalade vi 10% mer skatt. Vart är ni på väg att smyghöja skatter som försvårar situationen för våra barnfamiljer och åldringar? Höj skatten åt oss. Tack. Herr ordförande och bästa fullmäktige. Det här med opartisk, så skulle jag nog vilja säga att åtminstone ganska opartisk kommunerna emellan och staderna emellan. Och här viset är det ju ganska opartisk. Det här, jag såg för en månad tillbaka såg jag en statistik som det här var för uppritat i den andra var som barn och ungdomar. Och så var det arbetsför folk och så var det pensionärer. Och det här, den statistiken är ju ganska... Här vet vi ungefär hur det börjar se ut. Och det här har faktiskt, om man skådar 15 år framåt, så var fruktansvärt skrämmande. Så då konstaterar man att någonting måste nog göras. Det var ju landsomfattande i statistiken, men i varje fall. Och så upplever man ju nog om två bor skilt och så flyttar de ihop. Så efter en tid så måste det nog bli billigare, om man förståndigt säger att man behöver ju inte köpa två valsorter. Att så småningom så på sikt ska jag nog ska gena lite. Motiveringar och argument till varför utreda och vilka effekter skapande av en ny gemensam kommun skulle medföra. Vi vet Finland står inför stora utmaningar när det gäller den ekonomiska utvecklingen och det är vi beslutsfattare som bör analysera vad som kan och bör göras för att svänga trenden. Vilka är våra och de kommande generationernas servicebehov? Vilka är förutsättningarna att möta dessa? Det är vårt ansvar att skapa förutsättningar till dessa. Idag mår vår kommun bra och det är lätt hänt att våra känslor tar överhand vid en analys av framtida utmaningar. Vårt egoistiska tänkande måste vi sätta till sidan och låta en opartisk utredare utföra jobbet. Utgående från det resultatet bör sedan fatta framtida beslut. Vad fruktar vi ifall vi är övertygade om att det är bäst för den enskilda kommuninvånaren att vi fortsätter som självständig kommun, så tog det väl en utredning också visa det. Men för att det ska vara trovärdigt så är det nödvändigt med en opartisk utredning. Vågar vi möta verkligheten? En sak är dock solklar. Vi måste oavsett självständighet eller samgång förmå att bygga ett konstruktivt samarbete regionen och kommuner emellan. Fortsätter vi som nu, det vill säga tävlar sinsemellan, så är det någon annan som åker iväg med medaljen. Vi måste hitta gemensamma mål och intressen. En utredning kunde också visa hur vi bäst når ett sådant resultat. Tack. Så var det replik, Peter Östman. Herr ordförande, bästa fullmäktige, jag konkretiserar ännu det förslag som vi nämnde i den här allmänna debatten. Sidan 9.3.1.
Och det här förslaget om att vi ska delta i en utredning, alltså svar ja, så fick understöd av SDP-gruppen och med flera. Jag hoppas att sekreteraren följde med vem som understödde då det här förslaget. Ni brukar väl antagligen sätta i protokollet vem som understöder. Och då gav också Leif Kjeldman mig fullmakt att läsa upp hans förslag som han kompletterar. Alltså Kjeldmans förslag var en komplettering av KD-fullmäktigegruppen, eller en majoritet av KD-fullmäktigesgrupp. Och det hade då understötts av undertecknad samt, om jag också får meddela här, SDP-gruppen, deras gruppordförande kom och meddelade understödda Kjeldmans förslag. Och Kjeldmans förslag gick ut på en komplettering av samma sida 9.3.1. En komplettering där vi vill då ha med kommunerna Pedersöre, Jakobstad, Larsmo och Nykarleby i en utredning. Ytterligare ett förslag av Leif Kjeldman, sidan 9.3.2. Svar nej, men Pedersöre förbehåller sig rätten att utse opartisk utredningsman. Gå vidare på listan, följande talare Mattias Wär, och så är det David Pettersson och så är det Helena Berga. Sen har jag inte något fler på listan. Ordförande, bästa fullmäktige. Vi diskuterar utredning eller icke utredning idag innan. Jag brukar inte vara emot utredningar, men det här gången ser inte direkt. Vad är som vi söker rätt? Att vi säger att vi skulle vilja få mer information och det här, om HS skulle se ut eller inte se ut. Och det här information och kunskap och statistik, så här finns nog rej. Det finns inte någonting som till pappers som skulle kunna komma fram sen i en utredning, att det krävs en spåkul för att komma fram med det som inte rej finns som fakta. Vi går runt problemet lite och hoppas att en utredningsman ska komma och säga hur det ser ut i framtiden i den här regionen. Om vi går ihop eller inte går ihop. Och det här är ju inte något som en utredningsman kan säga, utan det är ju grund och botten upp till oss förtroendevalda. Hur vi tror att vi bäst kan trygga servicen för Pedersöreboa. Det känns lite som vi hoppas att en utredningsman ska ta det beslutet åt oss. Eventuellt hjälp på till och lite och skriva på nedrastrade utredning att det här vilken väg ska vi gå. Så har vi ju haft stjul på. Ökade utgifter är ju ett problem och skuldsättning, men den här reformen är inte direkt en lösning på det. Slår jag ihop två bolag som går på minus, så blir det ju inte automatiskt vara lönsam. Då hamnar det ses ner och skåda över de verksamheter så att du får det gå runt oberoende. Jag går lika bra till dig, en lilla enhet som är den nya större enheten. Du har man räntat till dig i samma arbete för att det rädda upp. Att he, som en bekant brukar säga, att för staden på Fortsi kan vara utan pengar, är bara till nöjt mindre än vad som kommer in. Så är det oberoende om en lilla eller stora enhet. Jag stöder kommunstyrelsen. Tack. Så är det David Pettersson. Ordförande, bästa fullmäktige. Jag tycker att det verkar så att det finns två, om man i alla fall ute i bygden, så finns det två saker som talar hårt emot en kommunsammanslagning som för vanligt folk. Den ena så är att rädslan för att närservicen ska bli lidande, speciellt ute i glesbygden. Det kommer det med all sannolikhet att bli, eftersom vi har byggt upp ett system som inte är hållbart. Och så länge vi har det ekonomiska system vi har idag, med ett krav på ständig ökad tillväxt och ändå vissa begränsningar, så kommer det att servicen kommer att köras ner. Det är faktum. Ungefär som med posten. För 10-20 år sedan så kunde man knalla in på ett postkontor i varje by och ganska snabbt reda ut de
problem man hade. Idag så ska man sitta i inte bara en telefonkö utan i fler telefonköer. Men efter en förmiddag så har man rätt ut problemet. Men servicen har blivit sämre och det kommer det att bli på i kommunen, tror jag. Sen det här andra argumentet att det blir sämre närdemokrati, den här möjligheten att påverka för vanliga kommuninvånare. Det är en sanning med modifikation. Det kommer eventuellt på en del områden att bli lite längre till beslutsfattarna. Men jag har i färskt minne hur vi under budgetbehandlingen i december, alla var eniga här att vi ville ha 170 000 euro till äldreomsorgen. Men vi kunde inte fatta beslutet. Det vi kunde fatta beslut om så var väl skåterinköp för 5 000 euro. Det var vi kapabla till. Så man får fråga sig i sådana fall att hur mycket sämre blir nu de här möjligheterna att påverka sist och slutligen. Så vad är vi egentligen rädda för om man nu ska gå till sig själv? Det handlar inte om en kommunsammanslagning som vi verkar tro och hålla fast vid i våra talturer. Det handlar om en utredning. Det handlar om en kommunreform. Inte om en kommunsammanslagning. En reform. Eftersom folk tycks ha problem att inse det här så måste man ju lyfta upp det gång efter annan. För att vi ska kunna gå vidare med de minskade resurser eller resurser på samma nivå som vi har idag så kan vi inte fortsätta som förr. Vi måste reformera systemet. Sen vad det innebär i praktiken om det är en kommunsammanslagning eller om det är utökat samarbete, no, det får vi se. Men det verkar som att den här rädslan för att inte kunna kontrollera utredningen ska vara den här största hindren nu om vi ska ha en utredning om en eventuell kommunreform, inte om en kommunsammanslagning, vilket det kan leda till mycket väl. Och de här inbesparingarna som man nu frågar sig att två fattiga blir inte rika, det är ju helt sant. Men jag tror det var Nils-Erik som sa att om man nu flyttar ihop så småningom så behöver man inte köpa två av allting. Det går med en kaffebryggare och en osthuvud. Kanske vill man ha två. Men i alla fall. Så jag tror att man har allt att vinna på en utredning om en eventuell eller en kommunreform. Det här är inte ett beslut om en kommunsammanslagning. Det är två skilda saker. Tack. Tackar. Och så är det följande på listan då Helena Berger och Sixten Snellman. Jo, det var ju det här problematiskt just för jag måste börja riktigt från början och Peters utvärdering om det här pappret vårt. Vi kunde ju inte svara på någon annan frågorna vi fick. Och vi kan ju inte svara för vad de ska göra i kommunen. Vi måste ju svara för Pedersöris del. Så där kom de till svaret. Vi hade fått dem till blaskorna till läsa genom som vi... Så, och tan kom de till svaret. Vi måste ju svara vad vi tycker. Och det intressantaste av allt det här är alltså, ju förstås att tala om riksdagen. Att vi måste spara är ju helt klart. Det är ju bara här vi har olika åsikter hur vi ska spara. Och hur stora procent är det egentligen att i riksdagen och Finlands befolkning ser. Då Nylund sa att det var 90% som var emot det här kommunsammanslagningen och det här. Så måste ju betyda att det är otroligt stora procent av Finlands befolkning som inte vill ha någon förändring. Då kommer man ju osökt in på problematiken.
Hur i världens tider ska vi kunna anam riksdagens beslutet och ta till så lilla procent och ha annan åsikt än vad vi har? Det var ju absolut problematiskt hela tiden. Och det här, det red ut det här. Jag skulle vilja till allra först när vi talar om utredningen, så skulle jag vilja veta hur vi ska enas om vem är till utredningsmannen. För vi kommer ju till ha olika åsikter allihopa om det. Vem som ska vara, om vi ska vara en statlig. Jag är ju helt emot det. För det är ju en led utredning. För det är ju som har beställt det som det här som ju vanligtvis får dem till fall till sin förmån, om man säger så. Och om vi kan enas om det är det här 4-5 kommuner nu till att vi får en opartisk utredare, så det är ju nog lika onödigt att utredarna i så fall. Finns det ju jättemycket olika saker som kom fram under tiden med det här, men som jag tänker på att flytta ihop och börja ha olika pytor. Det är ju bevisat att det är jättemycket att ihopflytta som flyttar isär. Så det var inte en bra liknelse. Och de till skattre så det skulle nog finnas ett helikväll till tala om, så kan vi väl inte börja dra in i det här sammanslagningen av det här vad skatter vi ska höja eller eventuellt, men det som talar om det här pendlas, så skulle jag vilja veta vad de riktigt håller på med. För om inte någon ska pendla, så då måste ju betyda att de ska flytta till tätorter. Och det betyder ju att halva Finland var avfolkat. Och vi ska börja tränga ihop oss någonstans där vi inte vill vara. Och då säger det att det är effektivt. Men det betyder ju att det ska ju byggas otroligt i skolor och daghem och bostadshus och allt möjligt. Och infrastruktur och allt. Så i slutändan måste ju det vara dyrare än till sänkt bensinskatten och leta folk till botar de behöver. Men i det får de ju försöka fila på där i riksdagen. Men i det skulle de kunna tänka på när lite av vad det kostar till samla ihop folk till så tidigare. Jag tror så med en lekmanna ögon att det här lönar sig till sänkt bilskatten. Jo, tack. Så en replik, Peter Östman. Ja, herr ordförande, bästa fullmäktige, när man lyssnar till fullmäktigeledamot Berger så får man ju lätt den uppfattningen att riksdagen består av mest idioter och hävel så. Men i alla fall till det här er tröst så påminner jag ännu om att det här tjänstemännen består över perioden. Alltså det finns en viss stabilitet nu i alla fall. Men bästa fullmäktige, när jag lyssnar till Helena Berger och också dels Sandbergs anförande, så noterar jag följande. Vilka signaler ger vi som kommunala beslutsfattare när vi tar de här luntorna, de här blaskorna som tjänstemän på finansministeriet har berett i månader och stora arbetsgrupper har lagt mycket arbete bakom. Här luntor och blaskor. Jag tror att det här språkbruket ger också felaktiga signaler till våra kommun invånare. I ett skede trodde jag att, under vissa taltyder trodde jag att sannfinländarna hade tagit plats i denna sal, men i alla fall så det här bara som en liten varning också till vilket språkbruk vi använder i debatten. Jag tycker att vi ska hålla oss till sak. Det har inte alls varit fråga om att börja flytta någon folk när vi ska diskutera en kommunreform, utan här hur vi ska uppehålla servicen på en så bra nivå som möjligt i hela landet. Det är det frågan. Är det sista ställman?
herr ordförande och bästa fullmäktige. Det är väl så här att de här argumenten som vi använder, så de är både mer och mindre sakliga förstås. Men så här är det väl en demokrati som man ska tala för sin sak. Och inte upplever jag att vi direkt talar förbi varandra, men vi har olika bevekelsegrunder varför vi tycker som vi tycker. Det är märkvärdigare än så egentligen. Det svar som kommunstyrelsen har gett, så svarar ju på de frågor som har ställts. Och jag kan omfatta de här svaren riktigt bra också. Och det handlar ju i hög grad om att Peder Söre svarar emot de frågor som har ställts idag. Vi vet att vi har det rätt bra ställt egentligen. Och totalt sett, även om vi nu tycker att Finland går dåligt, så ska vi nog komma ihåg ändå globalt så lever vi i nästan de bästa av världar i Finland. Och det här är klart, det ligger en poäng i vad Maud sa där, att vi kunde till och med betala lite mer skatt för vår service. Men det här totalt sett, alltså jämfört med andra, har vi bra. Det har vi också i Peder Söre. Och det där med egoism, så det här, man lägger det på lite olika nivåer bara. Om man talar om att vi är egoistiska om vi talar för Peder Söres bästa. Men man kan ju också flytta så här att okej, vi är egoistiska för att om vi skulle vara i Jakobstad-regionen så är vi mot Kokkola eller mot Vasa eller mot någon. Och i de termerna så vi drar bara längre och längre ringar runt omkring det här var vår egoism ligger. Landskap eller finlandssvenskarna eller så här. Nu råder det nog en centraliseringsiver i vårt land, och det tycks ju gå de här vågorna i historien, och nu lever vi det här och vi följer med strömmen. Ur finlandssvensk perspektiv så tror jag inte för min del att vi gynnas av det här centraliseringsiven, att vi blir så att säga färre institutioner, färre kommuner som har mindre påverkan. Det som vi ska värna om här i den oberoende blir en grannsämja. Att vi kan samarbeta oberoende strukturerna. Det är viktigt att vi upprätthåller det här. Att säga nej till en utredning i det här fallet, om vi så tycker det, vilket jag omfattar också, så tycker jag helt mycket mer ärligt att säga nej i det här skedet. Eftersom kommunerna har ju den möjligheten idag. Vi är inte tvingade till ens utreda, utan vi har det här självbestämmande rätten. Då ska vi också ta oss den rätten. Den som tycker nej ska få säga nej. Vi är valda idag, den här perioden, för att utveckla Peder Söre och se till Peder Söre bonas bästa. Och i mitt fall, så om jag faller tillbaka på den biten, så tror jag att under en ganska lång tid framöver också, så tror jag att Peder Söre klarar sig. Vi är inte så riktigt liten kommun, och man kan hantera det på ett väldigt bra sätt. Det här är inte sista tåget i så fall. Det kan komma andra tider, men jag ser inte ett omedelbart behov att vi måste, när vi vet att mogenheten inte vad den är idag, så att vi kanske föder ganska mycket otrevligheter under färden här. Kriterierna på god service så uppfyller ju Peder Söre idag. Och det är ju vår uppgift egentligen till säkra som förtroendevalda i Peder Söre. Tackar. Nu har jag två repliker. Tre repliker. Först Henrik, sen Guy och sen Helena. Och sen är det Carola. Bästa fullmäktige, herr ordförande, det här Östman kritiserar mitt språkbruk när det gäller det här utredningspapperna och det här. Jag använder samma termer på det här utredningspapperna som man brukar använda på statsbudgeten, brukar man kalla det, åtminstone i Sverige kallar man det till nådiga luntan. Och jag vet inte om det är så mycket bättre heller. Det var nog inte något avsiktligt att jag skulle försöka förnedra det här utredningen på något sätt heller. Jag vill nog ta avstånd ifrån på det skarpaste, men och jag kan ju säga att jag antar att jag läst den här luntan rätt så noga. Jag undrar om det är någon annan som har läst den så noga i denna församling som jag gjort och försökt sätta mig in i det här funderingen. Sen bästa vänner,
de som föreslår att vi ska det här vara med i en utredning där vi och det här Jakobstad och Lars och Karleby skulle vara med, så ska nog komma ihåg att vi ska nog inte trampa i och säga att nu Karleby ska vara med i en utredning när de går sa nej till en utredning. Att nu är det ju så att var och en kommun bestämmer för sig själv. Det gör Larsmo, det gör Jakobstad och det gör Pedersöre och Nykarleby har gjort det. Så att vi ska nog inte göra samma misstag som någon annan har gjort, att vi klampar in på andra områden. Nu svarar vi för Pedersöres del på det här pappret. Det som vi tror att är bäst för Pedersöre i dagens läge och lite på sikt. Vad som händer om 20 eller 30 år så det kan, som jag har sagt redan ikväll, det kan ingen säga. Och vi kan hamna att revidera vår åsikt ifall det kommer andra tongångar och andra saker som gör att det här premisserna ändras. Men jag tror ju nog att det här pappret som kommunstyrelsen har gjort, bästa vän, det är nog en sak som håller och som gör att vi kan utveckla det här vår kommun på ett bra sätt. Och vi är ju valda att fundera på Pedersörebornas bästa och förvalta Pedersöre som en kommunal enhet. Och det, utgående från den synvinkeln så har jag åtminstone funderat på det här projektet, kommunreformen. Och det här, hittills har ingen kunnat överbevisa mig att det som kommunstyrelsen har det här kommit till, att det skulle vara fel ut. Så jag hoppas att vi kan omfatta kommunstyrelsens förslag i det här ärendet. Ordförande, bästa fullmäktige, bara kort till Henrik. Jag utgår från att vi allihopa arbetar för Pedersöres bästa alltid. Men jag kan inte låta det här Helena fullmäktige Bergers utan att riktigt passera opåtalat. Det som du la fram det, så jag vet inte om det var ironi eller humor det var frågan om, men bara så någon börjar tro att när man pratar om pendlingsavstånd så innebär det några folkförflyttningar och byggande av enorma infrastrukturer. Det handlar ju på intet sätt om det åtminstone. Det börjar åtminstone klarläggas, jag vet inte riktigt vad du menar med det. Så var det Helena. Ja, bästa ordförande. Ja, jag ber om ursäkt om du tog åt det och att det var en lunt. Det är ju det här som skiljer oss från varandra. Jag kan ju förstås nämna ett snyggare namn. Men fortfarande så är det en lunto. Och det här att du sa att jag anser att ni är en hop med idioter i riksdagen, så jag får nog stå för den åsikten, för det har jag aldrig sagt. Jag sa hur lilla procenten ni, sa jag, och befolkningen. Jag hade ingenting med tankekapaciteten i det. Så ska du lägga ut i ordet i mun bara för att jag råkar ha riktigt att rätta statusen tydligen för det här uppdraget. Och automatiskt, det är ju förstås för att jag är en enklare person, så automatiskt så tänker jag ju enkelt att om man det här talar om pendlingsavståndet och höja bensinskatter, så logiskt tänkt, med det vanligt tänkas, så var ju här att man flyttar närmare arbetsplatsen sen. Då är ju inte nästan vad, men det är ju inte logiska här, att man flyttar närmare. Och det var ju för här frågan vad det är nära med pendlingsavståndet. Att humor och ironi kan blandas lag med säkert i mättar som
i alla adelsstaden, men det var nog riktigt tankemeningen här, men det var just det innan att nu, vi uttrycker oss olika och somre är ju väldigt, väldigt bra talare, men det betyder inte att jag köper det i sig, för att det är skickligt att lägga fram mig. Men på ett lokal nivå så ska nog kunna uttrycka sig som hör ihop med ens person, så att säga. Det skulle rimma väldigt illa om jag skulle börja häska ta det när du går till högtravande ord som jag ens förstår vad det betyder. Eller? Så för det så uttrycker jag mig på det här enkla sättet, och jag hoppas att jag får fortsätta att göra det. Annars så är ju att det demokratin som ni så grantar där om har ju i farozon. Hej, bara på. Och så vill jag poängtera på tal om intelligensen och tutti, att all invånare i Finland som lever under det här premisset som vi har nu har rätt så höga intelligens. Allihopa som klarar sig, de var tagit fast och bestraffade för skattefiffer eller allt möjligt utinan. För det är så grönt i lagar och paragrafer, så jag har sagt det förr och jag säger det nu, att för varenda lag ni stiftar ska ni slopa in. För det kommer aldrig till gat i början ha halsdugget i fruktansvärdig rättsstat, heter det väl. För det här är min åsikt, och här står jag fast vid. Och i det, så bara som förklaring till att det här luntorna var inte mera som ett nedvärdering av deras arbete. Och nu vet jag också att tjänstemännen sitter längre än en förtroendevalda. Jo tack, jag känner till det där. Men det betyder ju inte att man hela tiden svär allt vad de hittar på heller. Tack. Tackar. Var det Karola? Ordförande, bästa fullmäktige, hade nog kanske inte tänkt säga så mycket heller, det mesta har blivit sagt, men den här som vi ska kika in nu, här har egentligen varit några mycket kommentarer om henne, och det var något som tog mig i ögonen att jag läste henne, så att det är nog att till exempel att kommunen upprätthåller service i alla byar, och det tycker jag nog faktiskt att det gör inte vi. Att Åvist inte har dina mycket service, till exempel. Flera byar i Pormo som inte har. Det är ganska centraliserat i Pormo. Bland annat. Inte gör jag några ändringar, men sånt det som man tänker på, att är det nog riktigt sant? Och så var jag också med gymnasiet, att det garanterar att stora årskolor garanterar att vi har ett livskraftigt gymnasium. Jag tycker inte om garanterar. Nu har vi bra förutsättningar. Men att garanterar är nog är ett ord som man inte ska använda. Sen det här på sidan 6 på det svarsalternativen med ja och nej. Att detta är ja. Så nu har jag tänkt att det ska bara vara ja eller nej. Men det är ju en langansvansbakett med kommatecken. Så det är någon som man också kunnat ta bort. Och den här pendlingen så anses också att inte är något viktigt här. Men nu har det säkert en betydelse i hur hela regionen mår. Att har man en kommun och allt sker inom, pendlingen sker inom här kommun. Så det måste ju vara till fördel. Som jag tycker att skovarbete med en stör kommun är ju nog det här social- och hälsovårdssamarbetet. Att det blir mera klarare vem som bestämmer vad. Och då tänker jag faktiskt på det här budgetmötet vi hade här före jul. Och jag tycker att vi ska utreda, fast jag tycker att vissa saker är klara. Men det finns många saker som jag skulle vilja säga, att vad är fördelar och vad är nackdelar med en sammanslagning eller en reform. Så det här, jag understöder nog
Leifs och Peters förslag. Men jag tycker faktiskt lite som Henrik att Nykabe har redan sagt nej. Så kanske är bäst att det skulle vara åtminstone tre är det vårt förslag. Eftersom Nykabe har redan sagt nej. Tack. Jag ger inte något förslag. Så har vi då Alf Mård. Herr ordförande, bästa fullmäktige, särbo eller äktenskap. Jag tror att det blir billigare att bo tillsammans om kärleken finns mellan människor. Vi kan tro, vi kan hoppas, men vi ska veta att kärleken är störst. Tack. Och så har vi då Marina Bock. Herr ordförande, bästa fullmäktige, jag tror faktiskt inte att det ljudet fungerar ikväll, men jag tycker jag hörs det rokot hela kvällen, men ja, det tycks vara lite olika åsikter i den här samlingen idag, och det här är kanske det knepigaste ärende jag hade på länge. Jag hade nu inte tänkt att jag skulle kommentera det här, men jag kan ju inte leta vara nu. Det här, jag har ju varit med om det här i styrelsen, och jag tyckte nog att vi det här, med de uppgifter vi hade och de åsikter, så tyckte jag nog ändå att jag kan det här stå för att en utredning så gör inte så mycket varken ut eller in om det blir en reform i landet. Att det kommer nog ändå att komma, om det är så att det ska komma, eller om regeringen beslutar det så. Jag tycker nog att folk liksom poängterar här att vi ska nu ha utredningar, och ska vi nu ha utredningar så ska jag ändra till frågor i fråga 3, att gav vi med på att ha en utredning på egen hand, eller ska vi ha en utredning med då experter eller vad är det, en arbetsgrupp. Om ni läser lite för det så står det genomföring av en kommunsammanslagning på basis av utredningar. Så jag har nog förstått det här att ska man utreda så är man nog väldigt positiv till sammanslagning. Alltså jag kan ju tolka det här när Adelaisen så det. Och jag tycker inte då att henne helt nå panik med det här. Vi har just ett nyfödd barn i Social- och hälsovårdsverket. Vi ska nu först se till att vi får det i roll. Och så tar vi det här så. Det här kan nu inte brinna det här året runt nästa år. Leif Kjellman. Ordförande, bästa fullmäktige. En korrigering det här, att vi ska inte ta med Nykabe om inte vill vara med, men jag tycker att det skulle vara en äro till att få vara med i laget, så är det någon, men att vi lämnar bort Nykabe nu är det en antal. Och så har vi då Torbjörn Ede. Bästa fullmäktige, ordförande. Jag vill bara säga att det är bra som Mattias Wern sa här. Att talar vi för en utredning så föreställde vi oss nästan att han ska komma med en kristallkula. Och tyvärr, jag har ju inte. Tackar. Och så var det Henrik. Herr ordförande, det här hela projektet nu med det här kommunsammanslagningsutredningen eller kommunreformutredningen så syftar ju till större kommuner, och det här är ju helt klart att det är det. Sen så jag är lite fundersam på det här församlingens infallsvinkel på det här utredningsprojektet. Problematiken. Alltså är det faktiskt så att vi som är folkvalda i Pedersöri vill ha en opartisk utredning där vi inte skulle
skulle vara med själva och försöka styra det här, vad som skulle vara bättre för Pedersöreborna eller inte. Är det det som vi vill? Alltså, jag tycker att jag mår illa när jag tänker på att vi skulle gå med i en utredning och så väljs en utredningsman och så har den fria händer då att nästan opartiskt, att vi skulle inte få blanda oss i det här, vi som är parter i målet, vi som är valda för folket i Pedersöre. Nu tycker jag att vi tänker lite grann fel när det gäller det här. Alltså, jag åtminstone uppfattar min uppgift på det sättet i det här kommunalpolitiken. Att jag försöker i första hand se till det här, de som har valt mig, deras bästa. Och sen ska man ju förstås göra det här som man gör i gott samarbete med grannarna. Och det tycker jag att vi försöker göra. Alltså vi har ju ett omfattande samarbete med våra grannar. Vad är det nu mitt i alltihopa som gör att vi måste göra en opartisk utredning? En opartisk utredning. Jag upprepar det här som många har sagt här. Att den dag då när vi har det här en sån situation att vi är mogna för att faktiskt utreda någonting, och då ska man ju förstås göra det. Men jag tycker inte att vi är mogna idag, och speciellt kan vi ju inte vara mogna att göra en opartisk utredning som här det har pratats om. Bästa vänner, jag hoppas att kommunstyrelsens förslag här vinner och att vi det här ser tiden an när det gäller här kommun- och servicestrukturreformen. Så följande har vi då Leif Kjellman, replik. Ordförande, bästa fullmäktige. Jag tycker vi ska göra utredningen så förrän vi börjar kritisera utredningen. Så sa inte och gjort, då kan vi kritisera och nagelfara utredningen, säger de. Men inte kan vi döma ut det för något gjort. Så har vi Peter Röstman, replik. Herr ordförande, bästa fullmäktige, på sidan 9 så ställer den här utredningsgruppen frågan till kommunstyrelsen: är er kommun beredd att delta i en av ministeriet inledd och finansierad särskild kommunindelningsutredning som föreslås av arbetsgruppen? Och kommunstyrelsen har svarat nej. Och det är klart att man är kanske rädd också här att om finansministeriet utser en utredare så räknas han ur Pedersöre kommuns synvinkel som partisk. Den här utredningen eller det här svaret som Pedersöre kommunstyrelse har gett så är ju på sitt sätt partisk. Det är ju sett ur vår synvinkel. Och nu då när fullmäktigeledamot Kjellman föreslår en opartisk utredningsman så är det inte heller bra. Så det, på något sätt så skönjar jag nog det är väldigt stor prestige i den här frågan. Om det nu skulle då gå så att förslaget om en utredning skulle vinna så blir det för mycket. Så jag tycker inte att vi ska, som Leif Kjellman sa, man ska inte kritisera ett resultat förrän man vet resultatet. Och jag tycker att om man gör en utredning så ska det vara en opartisk utredare. Så är det Tore Stenmark. Herr ordförande, bästa fullmäktige. Vi skulle diskutera en utredning, men nu är det en kommunsammanslagning som vi diskuterar, och det tycker jag inte var riktigt. Men som Pedersörebo så funderar jag vad som är bra, och jag vill ha det bra.
Och fortsättningsvis så vill jag vara en pedasöribo. Och en utredning så kan ni inte få... Jag har inte hittat någonting som skulle visa att det var bättre nödeles än vad vi har idag. Och vi kan nog söta här själv. För Soroko är jag inte så... Jag kan vara med och stöta om pedasör i fortsättningen. Så. Tackar. Så var det en replik utav Voi. Ordförande, bästa fullmäktige, Marina var in på och Tore tydligen också på samma sak. Antagligen råder en missuppfattning om vad det här förslaget om utredning innehåller. Alltså, ettan så står det att genomförande av en kommunsammanlagning tillsammans med andra kommuner, alltså utredningen går ut på kommunsammanlagning. Men det är ju inte det, utan det är tvåan som bara handlar om utredning som vi har föreslagit och som vi tar ställning. Det har ingenting att göra med kommunsammanlagning. Det är bara utredning som vi röstar för om vi röstar för den. Alltså det finns två förslag, men det är två förslag nere på sidan 9 som har föreslagits. Tackar. Finns det några fler som vill uttala sig? Om inte. Ja, bästa fullmäktige, jag tar... Jag vill ta några ord själv också här i den här debatten som vi har varit väldigt, väldigt intressant att lyssna på. Men det har blivit väldigt svårt. Den här frågan blir svår för oss. Vi vet inte vad det här betyder. Men om vi nu går, om jag går lite tillbaka vad min åsikt är och har varit. Att man måste kunna samarbeta oberoende vem man har som granne. Och kan man inte det så får man skylla sig själv. Jag tror inte det här problemet är så stor som vi vill påstå här med grannarna. Men jag kan säga att jag har varit med på samarbetsnämndens möten där Jakob är med, där Larsmo är med, Lukarleby, Kronoby och Pedersöre. Vi har aldrig diskuterat det här problemet så på det här viset som kanske ni tror. Det har aldrig varit någon konkreta diskussioner. Det har kommit några gliringar så där lite från och till. Ska jag skriva under det här ungefär lite så här. Någon seriös diskussion har aldrig varit. Det är bara rykten som går på det här viset. Så det tycker jag är en svaghet. Om man skyller någon eller beskyller någon så ska man faktiskt veta vad man pratar om. Det är ju först. Men hur det än är så måste vi komma ihåg att det här reformen som är på gång så det är ju hela den här statsmakten som ska göra det här då, och försöka få det här reformen till ske. Vi är så olika kommuner här i Finland. Väldigt olika. Vissa har en tillväxt på invånarna i kommunerna och vi råkar tillhöra just den gruppen. I vårt område, här i Neiden och här i ska vi säga, på kusten. Om vi då sitter i östra Finland, norra Finland, då är det ju tvärtom. Och där är ju problemen stora. Det är ju det här, men man kan ju inte dra allihop över samma kam. Det går aldrig att göra på det viset. Då måste man få hjälp då man ser man inte klarar sig. Och då ska man söka hjälpen för det är för sent. Det är alltid lättare att förhandla som vi har hört ikväll. Men jag tror inte vi är i det här läget i den här regionen än. Alla de här kommunerna här i vår region klarar sig hyggligt bra. Bra. Låg arbetslöshet, vi ligger på en 3% här i de här kommunerna. Vem har det något bättre egentligen än vad vi har det sist och slut här allesammans? Men det oaktat så tycker vi själv att vi kanske måste göra någonting nu. Bara för görandes skull. Nu har vi två förslag som kommer att vara på bordet och till omröstning ikväll. Ett är styrelsens förslag. Jag har varit med i den här gruppen när vi har jobbat med det här. Det är flerdagsarbete som vi har läst i de här böckerna och studerat. Hur ska vi göra och vad betyder det här? Hur ska vi svara? Och så har vi gjort det våra svar. Så det är inte någonting som har tagit så där från höften bara. Absolut inte.
Vi har det förslaget på bordet att vi fortfarande och ett beslut att vi ska vara en självständig kommun, men kunna samarbeta med övriga. Och ska vi göra någonting, så har vi ju varit alltid överens, då ska vi väl vara allesammans här. Då ska nu Karleby vara med, då ska Larsmo vara med, Kronoby och Pedersur och Jakobstad. Inte kan vi ju lämna någon och stå där ensam sen den dagen. Men det här förslaget mot varandra som vi har framför oss, nu ska vi ha det på klart vad det betyder. Förslaget som kommer att komma, som har kommit från Peter Östman och KD-gruppen, understödd av SDP-gruppen med flera, och kompletterat också med Leif Kjellman, vissa förslag, så läser jag upp på sid 9. Där är Peter Östmans förslag, punkt 3.1. Är er kommun beredd att utreda genomförande av kommunsammanslagning tillsammans med andra kommuner istället för en särskild kommunindelningsutredning som förslagits av arbetsgruppen? Så här har det kommit fram, och det betyder en kommunutredning, en sammanslagning har det betytt hittills. Det här vill du inte ha. Jag vill ändra till 3.2. Och så går vi då vidare lite på det här förslaget. Och det betyder då att Pedersöre, Jakobstad och Larsmo med Leif Kjellman har tagit bort nu Karleby. Ska vi lämna bort nu Karleby ensam bara för sig själv? Tycker ni det? Är det riktigt? Det är det här frågan också jag vill ha en upprättning, att vi kan ju inte göra bort oss hur som helst här ikväll. Endera ska det väl vara med eller så ska det inte vara med. Det här är en sak. Men hur som haver, så hoppas jag att vi förstår varandra ikväll och vi ska göra ett bra beslut. Och oberoende hur det går så ska vi också kunna vara vänner efter. Men det är ett av de största besluten vi har tagit. Alltså bästa vänner, en det här teknisk sak, det här punkt 3, där står det, det här del genomföring av en kommunsammanslagning på basen av kommunens egen utredning eller på basen av en särskild kommunindelningsutredning som föreslagits av arbetsgruppen. Det är huvudrubriken för hela det här grejen. Så om man röstar för oberoende vilken punkt man röstar för här, så det här, så är det frågan om en det här kommunsammanslagningsgrej det här som man är inne på. Ja. Så är Peter Östman en kort replik och sen Marina Bock en kort replik. Herr ordförande, bästa fullmäktige, det är så här politik kan vara ibland på slutrakan, att för att komma fram till vissa mål så kan man vara tvungen att se övergjorda förslag. Och det, jag konkretiserar ännu en gång då, alltså det som vi föreslår att man ska svara ja på från KD-gruppen understödd av SDP med flera, så är 3.2. Och sen Kjellmans förslag, så föreslår jag en sådan komplettering, eftersom inte vi är ute efter att tvinga någon med i någon utredning, utan, men vi vet att Jakobstad och vi vet att Larsmo har varit beredd att vara med i en utredning. Därför så skulle man kunna formulera det mjukt och skriva eventuellt nu Karleby. Vi kan inte tvinga den, vi har inga rättigheter till det, men med det så kommer vi med en viljeyttring att vi gärna ser den med i en utredning. Nu frågar jag ytterligare fullmäktige. Vi har också Kronobyglen bort här. Ska det vara bort ur rullorna här? Så har vi ju inte diskuterat heller när vi börjar ikväll.
Finns det någon som kan uttala sig i den här frågan? Vi har flagga för Kronoby tidigare här i salen. Nej, men det har varit med tills vidare. Leif Kjell. Det får bra lag som finns inuti som är intresserade att vara med. Mm. Allt att eventuellt Lukarleby och Kronoby. Vi lägger sådant. Det här vill jag nog ha skriftligt, det här förslaget som kommer. Vi kan inte ta det ur luften så här, och det är fast understöd också. Det ska nog komma skriftligt. Sture Bergqvist. Jag är ordförande och församlingsmedlemmar, om man får säga så. Varför måste vi nämna andra kommuner? Vi talar väl för oss själv som kommunstyrelse och påpekar hela tiden. Även i det här fallet så kan vi bara säga att vi är beredda att delta i en utredning enligt 3.2 som han föreslår, Peter. Det är ju Jakobska regionen det är frågan om. Det är ju det. Ole Lindqvist. Ja, herr ordförande. Sent om sidor så kom jag hit. Jag vill faktiskt påpeka det här om allvaret i det här till sen vi ska sända in det här till finansministeriet och det här inte liksom slänger vi fram att vi ska lägga en utredning, utan nu är avsikten med en utredning så är nog en kommunsammanslagning. Det står tydligt i rubriken till punkt 3 hygienan att genomföring av en kommunsammanslagning på basis av kommunens egen utredning eller på basis av en särskild kommunindelningsutredning som föreslagits av arbetsgruppen. Att det är nog som, inte det är någonting som vi är så det på höft, bara det är något att vi ser nu håller sig var och vill ha en utredning igen. Att nu finns här en avsikt med en utredning ifall man lägger in den. Det är det bästa vänner. Marina hade begärt replik och sen Peter. Jag har ordförande bästa fullmäktige. Jag tycker jag håller på att vara lite rörd det här nu, men jag vill nu vända mig till Gud Tjecko. Jag tror inte att styrelsen har missförstått i de här två frågorna under del 3. Att nu har vi förstått här att vi svarar nej på både och, att ska vi utreda med kommuner eller ska vi ta en opartisk arbetsgrupp eller från ministeriet. Så nu har vi som förstått i det. Nu har vi svarat nej på allt. Bara som inlägg igenom, så du inte tror att vi har missat någonting. Peter. Herr ordförande, senast idag på förmiddagen så hade jag möjlighet att byta några ord med minister Henna Virkkunen, och jag sa att det ser ganska svårt ut kanske att få till stånd en utredning om konkret kommunsammanslagning. Så hon sa då att försök då föreslå det att man utreder på vilket sätt samarbetet i den här regionen kan utvecklas. Och det, på ett sätt så är det ju det här som, om man ser det här 3.2. Är er kommun beredd att delta i en av ministeriet inledd och finansierad särskild kommunindelningsutredning som föreslås av arbetsgruppen? Och sen då som en följdfråga på sidan 10, om svaret på frågan är ja, öppnas nästa fråga. Inom vilket område kunde man enligt er kommun förrätta en särskild kommunindelningsutredning som föreslagits av arbetsgruppen? Så nu är det ju här tanken att vi ska också uttala vilka andra kommuner som vi kan tänka att skulle delta i en sådan utredning som gäller kommunindelningen. Och därför efter konsultationer nu med Kjellman som var initiativtagare till det här med kompletteringen och Alf Mård som också nämnde om Lukarleby,
så dristar jag mig att föreslå det här då att Pedersöre, Jakobstad, Larsmo samt eventuellt nu Karleby och Kronoby. Och jag tror att SDP-gruppen också kan omfatta det här, så det här är då det skriftliga förslag som vi framställer. Finns det någon ytterligare som vill uttala sig? Om inte, så är den här allmänna regeln. Sista man. Jag påminner fullmäktige salen om att 3.2 finns under huvudrubriken 3. Anette Usman Solvig. Bästa ordförande, jag tror inte att de från statsmakten ringer till Pedersöre kommun och funderar hur har ni tänkt i den här frågan. Utan står det en genomföring av kommunsammanslagning, så har vi ju besvarat den frågan. Var det Goy och sen Styri? Nähä, Styri då. Ordförande, bästa fullmäktige, det här håller på att bli en ganska besvärlig sematik. Är alltså 3 och så 1, är det beredd att utreda genomförandet av en kommunsammanslagning tillsammans med andra kommuner istället för en särskild kommunindelningsutredning som föreläggs av arbetsgruppen? Där har vi, är vi helt överens om att svara nej. Men på frågan om vi är beredda att delta i en finansierad särskild kommunindelningsutredning som föreslås av arbetsgruppen, där svarar vi ja. Jag har tolkat det också som så när Karleby behandlade här, också delvis vad jag har förstått från Larsmo, att man särskiljer på det utredning som innebär också sammanslagning, man går in för sammanslagning och bara utredning. Så har jag tolkat det, men man kan tolka det fler. Jag godkänner att det går att tolka lite. Är det någon ännu så? Eller ska vi? Henrik? Då drar vi nog sträcket. Alltså, nu det här. Ska jag försöka vara tydlig för en gångs skull, att det här punkt 3 så behandlar i sin helhet det här genomförande av kommunsammanslagen. Här står inte någonting om opartisk utredning eller någonting i den stilen. Att det är ju det som om vi ger oss in och svarar ja på någon av de här punkterna, så då ger vi oss in i en rullians mot en kommunsammanslagning. Alltså det är det som det handlar om. Och det här kan inte alls tolkas på något annat sätt. Så att det här, jag hoppas att fullmäktigeförsamlingen är på det klara hur ni röstar i den här frågan. Nu kan vi väl anse att den allmänna debatten är slut behandlad. Och så ger jag sista ordet ut åt Stefan Svenfors. Ja, ordförande, tack för det. Jag ska inte på det sättet förlänga den här diskussionen. Jag tänkte bara att några konstateranden och saker kring det här allmänt, kring det här pappret utgående då från beredningen och styrelsens arbete och tankar före vi går in på detaljbehandlingen, och så försöker jag svara efterhand i detaljbehandlingen så långt jag nu bara är kapabel att göra det. Men det här hela det här svaret baserar sig, som alltså har kommit fram många gånger här, på detta arbete som det där är producerat av finansministeriets arbetsgrupp. Här finns ett antal grundkriterier som vi har försökt ta ställning till och försökt besvara utgående då från det material som faktiskt finns här i den här rapporten. Det vill säga, det här är en utredning. Huruvida den är opartisk eller inte så får andra bedöma, men en utredning är det.
Och där framgår då för olika kommuner olika det där egentligen betygssättning kan man säga. Poängsättning kallar då finan kvintiler numrerade 1-5, så att fem, den högsta kvintilen är 5 och det är då det bästa poängen och 1 är det där det sämsta. Grundkriterierna här så handlar det om demografiska utvecklingen, det vill säga befolkningsutvecklingen och strukturen på den. Där ser ni på sidan 2 hur finansministeriet själv bedömer att det här kommer att se ut, det vill säga en ökning av befolkningsutvecklingen fram till 2030 med 15,7%. Här finns antalet födda barn per år och konstaterande då att vi överskrider med en god marginal det som vi det där som finansministeriet själva har sagt upp som under gräns för att kunna bedriva en framgångsrik grundutbildning i en kommun, det vill säga 50 födda per år. Ekonomiska infallsvinklar, vi har konstaterat att vi vilar på en stabil grund. Vi kan inte ta ställning till hur det läget ser ut 2024, det kan ingen, och ännu mindre hur det ser ut 2030. Vi kan ta ställning några år framåt när vi liksom i rimlighetens namn kan bedöma hur det är möjligt att det ser ut. Och det där vi också rimligtvis kan bedöma någonting vad gäller skatteinkomster och så vidare. Samhällsstrukturen, granskning av den, där vi har beskrivit då, hur den samhällsstruktur som man har byggt upp här under 40 år ser ut och hur den fungerar. Vi går in på planeringsverksamheten, konstaterar att vi har ett samarbete inom det här mallarbetet. Där vi egentligen då går längre än vad det där de här grundkriterierna har förutsatt. Därför att i det här samarbetet så tar vi hänsyn också till mer än till stadsregionerna. Vi tar också hänsyn till landsbygdens behov inom det här samarbetet. Så att vi är redan här längre än vad det där arbetsgruppen då förutsätter. På samma sätt så går vi igenom då vidare med tanke på här kommer den här pendlingsdiskussionen, den var vi redan inne på. Det som man nu kan bara konstatera här är det näst sista stycket att den här pendlingen inte är statisk och att arbetsplatserna i kommunen ökar ständigt, vilket också kommer att öka pendlingen in till kommunen. Vi har alltså konstaterat att här finns det finns en historisk orsak till varför det här områdets pendlingsrörelse ser ut som de gör. Och det här också på basen har det dragit den slutsatsen att man då från finansministeriets och arbetsgruppens sida har lagt en för stor vikt vid den här pendlingsrörelsen. Vi går vidare med den här rådande och grundläggande service, konstaterar hur grundläggande utbildningen ser ut, nämner gymnasiet, jämnar då Optima och övrig andra stadie och tredje stadiets utbildning, barndagvården och övriga typer av samarbete som vi listar efterhand för att då kunna det där så nära, som möjligt, nära sanningen som möjligt svara på det. Utvecklande av näringsväsendet och sen då till sist en tanke på funktionell helhet och en helhetsbedömning. Och utgångspunkten för de här frågorna har alltså varit då att det där svara på den utgående från det faktiska läget som vi själva kan det där identifiera samt att då utgående från de siffror som finns i den här arbetsgruppen berätta om det här. Och slutresultatet är här att vi egentligen kan svara väldigt positivt på alla de här kvalitetskriterierna som finansministeriet har ställt upp, bortsett möjligtvis från den där pendlingsrörelsen, men som vi då hävdar att har en också en annan dimension. Så att grundfrågan här i det här pappret blir kanske egentligen då det att vad är statsmaktens krav på de kommuner som då kan på ett positivt sätt svara mot de kriterier som statsmakten själva har ställt upp. Det kan man väl säga att det är liksom en konklusion av det här svaret som finns här. Om vi går vidare till sidan 7 så finns där ifall ni svarade nej på de här frågorna. Nå här nämner vi då service till kostnadseffektiva priser och totala driftkostnader som enligt senaste tillgängliga uppgifter var då lägre än landets medeltal som var lägre än tätortskommunerna. Tvåtalskommunernas medeltal då detta enligt då statistikcentralens siffror. Så att vi lyfter fram alltså sådana, vi lyfter fram de styrkor som vi har i det här svaret och det där försöker också då bemöta eventuella svagheter helt utgående då från finansministeriets egen det där bedömning. Sedan på sidan 8 så ser vi att finansministeriet har tilldelat då Pedersöre de högsta kvintilerna när det gäller befolkningsutveckling, försörjningskvot, andelen med 65- och 75-åriga, antalet födda barn och så vidare.
Och det här liksom sammantaget gör att vi placerar oss ganska högt, eller mycket högt egentligen i en nationell jämförelse. Vilket det där ändå, enligt den här uträkningen landar vi på ett snitt på 3,78 på de här kvintilerna. Men vi har 4 och 5 i de flesta, bortsett från som sagt den här pendlingen där kvintilen är 2. Vilket gör att det då drar ner det där medeltalet. Men så här ser det ut. Ja, sedan om man nu ser det där ännu på sidan 9 då det här som har varit upp till diskussion utan att nu ta någon desto vidare politisk ställning i det, så har ju nog alltså utgångspunkten när vi i beredningen har jobbat med det här svaret alltså varit det att man läser det så som det står, det vill säga genomföring av kommunsammanslagning antingen då på basis av kommunens egen utredning eller på bas av en särskild kommunindelningsutredning som föreslagits av arbetsgruppen, det vill säga utredningen genomförs antingen då via en egen utredning eller via den här finansministeriet finansierade utredningen. Det har alltså varit utgångspunkten här och jag kan svårligen tolka det på något annat sätt heller inte när man liksom läser den blåa texten där. Men det är alltså som sagt, det har varit dock beredningens det där utgångspunkt. Sen för det andra så har vi också i olika sammanhang diskuterat det här med utredningar och så vidare. Det finns en viktig sak att komma ihåg här när det gäller då, hur man förhåller sig till överhuvudtaget till de här frågorna, till det här pappret, och det är väl antagligen det att vi väntar fortsättningsvis på en utredning över social- och hälsovården och hur specialsjukvården överlag sjukvården ska alltså hanteras i den här helheten. Och det är också ganska svårt att, så jag bedömer det personligen, det är ganska svårt att gå in i en utredningssituation när vi inte då heller vet att vad kommer att hända med den här väldigt, väldigt viktiga biten. Att här finns liksom en sådan helhetsbedömning som är lite svårare att göra, och därför så var det då beredningen förslag och också kommunstyrelsen att man skulle avvakta med det här, eftersom det inte på det sättet är det där direkt bråttom. Finns det mer att säga? Jag tror att det är ungefär det här. Som här nämner vi någonting om statsandelssystemet på sidan 13. Men vi har ändå också medvetet lämnat bort en hel del, eller en del av svaret när det gäller till exempel att nu definiera kommunernas nya uppgifter och så vidare. Så ansåg vi att det inte kanske det som är våran uppgift här i det här skedet. Men att så här en kort snabb genomgång över tankarna bakom det här pappret då innan det tillkommer i beredningskedet och lite också vi diskuterar i styrelsen. Tackar. Då har vi kommit så långt så att nu tror jag att vi går igenom det här papprena som vi har blivit ifyllt nu här och som då är meningen ska gå till finansministeriet då med ändringsförslagen, och vi börjar då från sid 1. Och jag läser upp den här punkten del 1 och på följande sida till exempel då punkt 2 och sen de här svarta punkterna. Då läser jag bara överskriften, då är det någonting som någon har allmänna ändrat på någonting i texten. Jag hoppas det inte blir någon mycket ändringar, för det här är nog jobbat mycket med. Men kan vi omfatta det här i fullmäktige förfaringssättet? Omfattas. Och så börjar vi då med sid 1. Punkt 1. Del arbetsgruppens analys och utvecklingsbehovet för målen med kommunen och servicestrukturreformen. Det här är vi överens om. Sid 2. Punkt 2. Arbetsgruppens infallsvinkel och behovet av kommunsammanslaget. Och där är punkt 1. Hur bedömer ni ur er egna kommunens perspektiv i infallsvinklar och kriterier som arbetsgruppen utnyttjar vid granskningen av kommunstrukturen? Första punkt, med tanke på den demografiska utvecklingen och strukturen. Okej. Okay. Följande där, med tanke på ekonomiska infallsvinklar. Okej. Okay. Och tredje där på sid 2, med tanke på granskning av samhällsstrukturen. Fråga? Ja, Henrik. Och det här, om är vi på sid 3 då? Det är på sid 3 då, det kommer under. Det här, efter näst sista stycket så skulle det komma då det här tillägget som jag pratade om redan tidigare, som lyder så här. Kommunerna i Jakobstadsregionen samarbetar regelbundet inom miljövården genom gemensamma EURF,
finansierade miljörelaterade projekt. Bland annat för att åstadkomma en förbättrad vattenkvalitet i Nedens vattendrag och skyddande av regionens grundvattenområden. Det är nu närmast ett konstaterande. Kan vi omfatta den här skrivelsen? Omfattas. Och det här var då på sid 3. Vi går vidare till sid 4. Första punkten är där med tanke på pendlingen, tillgängligheten och uträttande av ärende. Kan vi godkänna det? Godkännes. Och följande punkt, med tanke på ordnandet och producering av grundläggande service. Godkänner. Godkänner. Sen sid 5. Första svarta punkten, med tanke på utvecklande av näringsväsende. Finns det någonting tillägg? Inte. Godkännes. Sid 6. Första punkten, med tanke på funktionell helhet och helhetsbedömning där. Är vi överens? Godkänns. Och punkt 2 där, motsvarar arbetsgruppens analys er uppfattning om läget i er kommun. Då punkten, med tanke på den demografiska utvecklingen och strukturen. Ja, okej. Okay. Och följande, med tanke på ekonomiska infallsvinklar. Okej. Okay. Med tanke på granskning av samhällsstrukturen. OK. Sid 7. Med tanke på pendlingen, tillgängligheten, uträttande av ärende. OK. Med tanke på ordnande av producering av grundläggande service. OK. Med tanke på utvecklande av näringsväsende. OK. Med tanke på funktionell helhet och en helhetsbedömning. Okej. Okay. Så kommer det punkt 3 här på samma sida. Då. Ifall ni svarar nej på frågorna, hur analyserar ni själva läget? Då kommer vi då till nästa sida, punkt 8. Okej. Okay. Punkt 4 där var då, vilka ovannämnda eventuella andra aspekter och kriterier borde man enligt er uppfattning tillämpa för er kommunens och ert områdes del vid bedömning av behovet av kommunsammanslagning? Bedöms rätt. Ja. Och så kommer det då på punkt 3 där ändringsförslag har kommit då utav Peter Östman. Med förslag från KD-gruppen, understödda SDP-gruppen med flera och Leif Kjellman. Det är då sid 9.3.2. Och det var ju just det här som vi då kom fram till, med att det här gäller ju då en kommunsammanslagning i diskussionen i hela den här i slutändan. Och här... Men om vi går på till punkt 3 där och punkt 2. Är er kommun beredd att utreda genomförande av en kommunsammanslag tillsammans med andra kommuner istället för det särskild kommunindelningsutredning för det slaget av arbetsgruppen? Det står ju så här. Och här har, det här har ni kommit med då i förslagen. Och då har Leif förbehållt då att Peresurfer behåller sig rätten att utse en opartisk utredningsman. Och ytterligare en komplettering att det är då Peresurfer, Jakobstad, Larsmo samt eventuellt nu Karleby och Kronoby som ska vara med det här. Är det rätt uppfattat? Uppfattat rätt? Så går vi till sid 10. Ja, allting är klart dit. Jo, så är det ju omröstning. Jo.
är det någonting annat vi behöver diskutera? Det här betyder ju då redan att vi har ju en omröstning som följer här. Och omröstningens proposition och förslag till omröstningen kommer ju då att vara... Och här är det här punkten då som vi nu funderar på, så det är ju inte punkt 1 där, utan det är punkt 2 som det gäller. Är er kommun beredd att delta i ministeriets inlett finansiera sär kommunindelningsutredning som föreslås av arbetsgruppen? Just det. Så det där, nu gör vi på det viset i den här omröstningen att styrelsens förslag är ja. Peter Östmans förslag med övriga understödda Socialdemokraterna och Leif Kjellman är nej. Är det rätt uppfattat? Ja, Leif Kjellman är inne i det här samma också. Jag tar det ännu en gång så ni hade förslaget. Förslaget av Peter Östman, KD-gruppen, understödd av SDP-gruppen med flera. Sid 9.3.3.2. Svar ja är förslaget. Och Leif Kjellman, SFP-förslag understödd av Peter Östman, SDP-gruppen, punkt 9.3.1, komplettering. 3.2, komplettering. Peder Söri, Jakobstad, Larsbo samt eventuellt Karleby och Kronoby. Och den här utredningen då förbehåller sig rätten att Peder Söri ska få en opartisk utredningsman. Om ni vänder på bladet efter den här 3.2, den slår. Där det då förresten ja. Där finns nästa fråga. Och här där det här kommunerna som räknas upp ska komma. Nej. Jag tror nog det är okej det här uppfattningen, så vi kan nog fortsätta med röstningen nu. Och alltså styrelseförslag, så det är jag och Peter Östman och understödd utav Socialdemokraterna och Leif Kjellman är nej. Är det rätt uppfattat? Vi går till omröstningen. Eivor Back. Susanne Back. Ja. Berge Helena. Ja. Bergqvist Tyri. Nej. Björkskog Nils-Erik. Nej. Bock Marina. Ja. Boström Kai. Ja. Dahlin Christian. Ja. Torbjörn Ede. Ja. Eriksson Roger. Ja. Finne Per-Erik. Ja. Forsblom Greger. Ja. Forsman Sundvik Anette. Ja. Holmqvist Nybacka Karin. Ja. Karola Häggblom. Nej. Hel Tarja. Nej. Tjekko Gui. Nej. Kjellman Leif. Nej. Kjellman Karl Johan. Nej. Lillqvist Tuuli. Ja. Lindfors Ralf. Nej. Mård Alf. Nej. Sandberg Henrik. Ja. Snellman Patrik. Nej. Snellman Sixten. Ja. Snellman Stefan. Nej. Stenmark Tuuri. Ja. Wikström Bjarni. Nej. Wär Mattias. Ja. Östman Maivor. Nej. Östman Peter. Nej. Backlund Christian. Ja. Julfo Stuvald. Ja. Pettersson David. Nej. Björklund Ritva. Nej. Jumvento.
enighet. Och vi kan konstatera efter slutförd omröstning så har styrelseförslag ja fått 19 röster och Peter Östmans med understöd av Socialdemokraterna och Leif Kjellman nej-rösterna fått 16 röster. Så vi kan konstatera då att det här långa saken så är nu röstat om och vi går då vidare ännu på vi börjar på sid 10 del om genomföringssättet och tidtabell för kommunreformen. Då tar vi första punkten utredning som kommunerna inlett själva godkändes. Följande punkt kommunindelningsutredning som inleds av ministeriet godkänns. Ekonomiskt understöd för kommunsammanslagningar godkändes. Ändring av statsandelssystemet så att det sporrar till reformer godkänns. Sid 11 annan styrning av reformen genom ändring av finansieringssystemet till exempel skatteunderlaget godkännes. Genomföring av reformer eller kriterier som gäller ordnandet av service. Godkänns. Följande. Genomföring av reformen genom förpliktande lagstiftning. Godkänns. Och följande var annat och vad. Det har vi svar på. Ja. Och sen punkt 2 där på sid 11. Från och med vilken tidpunkt kunde kommunsammanslagning genomföras inom regionen. Här har vi då. Det här behöver vi ju svara någonting på. Del 5, det här på sid 12. Förändringsstöd. Det är okej. Okay. Sexan, del ytterligare aspekter. Om ni utövar de frågor som ställs ovan, framföra egna alternativ. Aspekter på arbetsgruppens utredning, skriv dem då i fältet nedan. Godkänns. Och så har vi då kommunens åsikter om andra projekt i anslutning till kommunreformen. Punkt 1, totalrevision av kommunallagen. Vilka är enligt er kommun de viktigaste reformer som borde införas i kommunallagen? Det här har vi inte heller svarat på nu. Hur kunde närdemokratin förstärkas om kommunallagens bestämmelse om möjligheten till deltagande och påverkande förändras? Inte heller. Nuvarande kommunstruktur garanterar närdemokratin och det har vi skrivit. Sid 13. Vilka är enligt er kommun de viktigaste reformer som borde göras till kommunens finansiering och statsandelssystem? Det har vi svarat på. Okej. Okay. Och sen i del 3. Ettan, vad borde man ta i beaktande på följande frågor utvärderas? Punkt 1, en eventuell missning av kommunens utgifter. Okej. Okay. Har vi inte svarat på? Jaha, då klipper vi vidare. Punkt 4 där, ytterligare aspekter. Om ni utöver de här frågor som ställs ovan vill framföra ytterligare aspekter på kommunreformen, skriv dem i fältet nedan. Det har vi skrivit då. Pedersöre kommun anser att det inte finns någon motiverad anledning till vare sig ytterligare utredningar eller kommunsammanslagning för vår del. Vi har under många års tid arbetat intensivt med att bygga upp välfungerande strukturer och avser att fortsätta med det arbetet. Pedersöre är idag en kostnadseffektiv och välköpt kommun som erbjuder en mångsidig service till invånarna. Eventuella kommunsammanslagningar måste i framtida kunna påvisa inbesparingar och direkta fördelar som baseras på frivillighet. Reformförslaget i sin nuvarande form riskerar försämra förutsättningar för en levande landsbygd och ökar avståndet mellan invånare och beslutsfattare. Det här var sista punkten på sid 14 och vi kan anse att det här är slutvältat för ikväll. Tack ska ni ha. Och förrän vi går så ska vi ta nästa fullmäktige möte så vi kan lägga upp i almanackan. Det är i maj så mycket som. Först. 21 maj. Måndagen 21 maj.
Det är klart. Mötet är avslutat och jag tackar fullmäktige och hoppas att ni får en god natt och vi sover gott och så är vi glada och vänliga när vi träffas nästa gång och vi kör vidare. Tack ska ni ha.